Ja, kära vänner och honny som inte är någon <laughs> vännas. Alltså. <laughs> Nej, men sådana <hör> <medografier hör> <där. hör> Det gäller att bjuda till alltså. Ja, ja. Mm. Är det bjutt är det fägnat, sägs det mm. Ja, Ny vecka. Ny vecka är det. Och jag sprider lite ljus här i mitt ja, så ja, det. rum. Såg det var hemskt vad mörkt det var? Ja, nu ser det ljus ut. Ja. Ja. Nu ser det ut som en vit Gandalf. Mm. Mm, Tänk så. Alltså. Ja, det verkar vara folkbildning. Ja. Fantastiskt alltså. Mm -hmm. Det måste man ju säga, det börjar ju bra. Ja, det tycker jag. Tycker jag. Att... Jag, vill ju ändå säga... jag skulle vilja ha sagt det först som sist, jag tror det var en, I vissa lägen var det ingen bra dag idag, tycker jag. Sådär alltså, har det inte varit hittills. Det var ju bra, men så alltså, var det en sak som lyfte hela tillvaron till ja, oanade höjder. Alltså. Fantastiskt måste jag säga, Donald Trump han älskar Sverige! Ja, oh, Donalds kärleksförklaring till Sverige. Ja, oh. Så ja, vad kan... för ja vad kan gå fel här? Det är ingenting naturligtvis. Nej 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 nej. nej. Faktiskt äh. inte. Det är bara en fråga om perspektiv. Ja. <laughs> nej jag vet inte det är som lite halvbra alltså. Ja lite halvbra är det. Fan. Ja. Då måste jag säga jag undrar om det här handlar om folkbildning ändå trots allt alltså. Ja, kanske. Ja det kan ju svårt vara så. Att säga, Svårt att säga. Ja. Givet den optik vi utsätts för och då menar jag att det bara är vi i Sverige globalt alltså. Alla mm. länder har sin egen... Nej. Fast nu verkar skulle de liksom det. gå ihop. Konvergering. Liksom, ja, kan uh -huh. bli etta. Ja. Mm. Och limmet verkar faktiskt vara ett, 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 ett banksystem som håller allt sämre. Ja, det är fantastiskt. Vi skriver den 12 februari. Jajamän! Ja, 2024 och det är fantastiskt skulle jag vilja påstå. Mm. Det är fantastiskt. Mm. Mm. För då är det dags för... Eh, Oh men katten är helt exalterad. Åh, <laughs> oh, ja, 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 han han mm. han, hör, han hör en leopard i andra änden. Ja. Mm. Helt plötsligt får han för sig han ska lika med sladdarna ja. ja. det ger sig. Det ger sig. Ja. Du... Mm. Eh... Ska vi börja med att tacka? Det kan vi göra. Hörru. Jag tycker det är lämpligt nu i de här lägena och det är er väl förunnat att få uppleva det här tillsammans med alla oss som deltar i det här folkbildningsprojektet och utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Fantastiskt! Absolut! Så det måste vi säga och tack för gåvor på Swish och på Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Som mm. alltid alltså. Det händer ju massa grejer här alltså. Det gör det. Ja. Kanske du ska börja med någonting som du har förmedlat om det var den här arkivmaterialet var det inte det? Här? Ja, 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 visst. Mm. Det, det kom med någon liten rolig grej där nu. Det, det är faktiskt från SpaceX. De utvecklar en teknik nu så de kan eh, ja, dekodera gamla förbrända pergamentrullar. Då. Jaha. Mm. Och detta mm. kommer då samtidigt som ja. Tacke som får en stor pärm med Ja, undrar det mm. inte. Är... Uh, det kanske kom, kommer att å, å, å publiceras och det lider på äkt, utan Space. Ja, kanske det. Det vet Eller man aldrig. Sig. Det vet Så man allt. ju inte riktigt. Nej, det Nej. gör man inte. Nej. Det gör man inte. Så. Ja, det, det är ju faktiskt fantastiskt alltså. mm. ja. Artificiell intelligens läser för kol när papyrusrullar från romarriket. Det låter ju dramatiskt. Hör, hur går det med de här svenska tillrättaläggandena av uh, historieskrivningen för att passa de egna svenskaste av svenska syften? De ter sig mer och mer ihåliga. De gör ju det ja. För fler och fler. Ja. De Jag har inte ty... så bra som de har gjort och de är egentligen aldrig hållit något Nej de har ju inte det alltså. <laughs> <laughs> Ett, inte min en intellektuell grund, <laughs> Nej de har varit klent alltid så är det bara. Ja faktiskt. Ja, ja, ja. Det, och, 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 och dessutom och de är tatsa, lä är det, det läcker i bordläggningen också alltså. Mm, mm, mm. Du och det handlar ju mycket om det här med det moderna krigets beståndsdelar, fast det har ju alltid handlat om de beståndsdelarna i och för sig, det har varit en olika sammansättning på det där då. Mm. Ja, men nu börjar ju många saker komma upp i ljuset av verkligheten, på så vis till exempel att det första frihandelsavtalet på planeten då, storskaliga, börjar ju liksom dyka upp bak i bakhuvudet på svenska befolkningen så där och de börjar förstå att det här frihandelsavtalet och som de kallas för det botniska handelstvånget. Mm. Det låter lite roligt. Det, det gick från ett handelstvång till frihandelsavtal. Men innebar men samma sak. Ja, men det är språk... ah, men till det språkvård så vet inte jag vad språkvård är. Det där Nej, är en glidning av rang alltså, men med det sagt över lång tid. Ja då, det får det fästa alltså. Det är, mm. det är sen gammalt. Det är sen gammalt. Ja, ja, ja precis. Mm. Det är ju så. Mm. Ja. ja, du ser bättre. <laughs> och, och sen vet jag inte väst, västdiplomatin alltså, har blivit primitiv. Skulle man kunna säga då när de här eh, frihandelsavtalen kommer i ljuset av verkligheten och framstår som någon form av tvångsmässiga grejer. Då, då kan man väl säga då, då har den blivit lite primitivt då vet man att det är 180 graders ljug rakt av. Ja visst. Och då kan man säga då vet man att det är de mer primitiva drifterna som styr. Men så är det ju. Men ja, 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 ja. Klart det. Ja, det är ju lite så och, och det är ju inte utan det är lite pinsamt nu faktiskt när ryska diplomater står och säger rätt ut att de dummar ner sina tal i FN. För att det inte ska bli några missförstånd. Ja men det, det där är väl lite det, speciellt ändå. Alltså. Det är väl hyfsat speciellt ändå. Ja. Ska det föreställa, föreställa diplomatiskt språk det där? Ja, jag vet inte riktigt hur det är. Inte mig emot så alltså jag. Jag, jag gillar sånt här raka böcker. Ja. Alltså, det, det är inte så men... Ja det påminner inte om diplomatiskt språk som jag har hört förut. Ja. Nej, det, det låter ju... för att Tänk så här att om, om det ändå har fungerat under ganska lång tid nu då det där. Mm. Så, så tyder det någonstans på att di, di, diplomatkåren har ju gjort det här i något stilla samförstånd eller i vart fall inte sökt så att Nej, inte försökt att motverka det här i någon sådär nämnvärd utsträckning. Så, är det. så är det. Ja. Mm. Och sen en annan aspekt nu, om nu ryska diplomater anser att de får döma ner sig för att kunna prata med andra diplomater. Mm. Hur är det med befolkningarna då? Jag menar, ja. Ska inte diplomaterna vara grädden av gräddan? Det är väl så det ja, presenteras? Så där, alltså. ja. Ja. Det är inte de dummaste som ska vara det. Som Nej, finns. det borde inte vara så i alla fall. Nej. Och med Hela artikeln avslutas så här. Tiderna dikterar saker. Våra partners kan nu vara mindre belästa individer. Så ibland vill vi tala i klarare ordalag för att se till att vår signal kommer igenom. Förklarar alltså den här ryske diplomaten. Och jag... Ja, jag vet ja. inte. Det verkar jättekonstigt alltså. Jag bara en sak att säga. Att Donald Trump, han älskar Sverige. Ja. ja, men det kan vara en bra <laughs> grej nu alltså. vi, kommer till, vi kommer tillbaka till det. Var så säkra. Jävla ja. säkra dessutom. Det kommer vi tillbaka till. Mm. Jag, jag formulerar det så här förut också. Krig med Putin eller fred med Trump ja det är vad den här befolkningen kommer och inte bara den här befolkningen. Ja, och jag menar har vi betalat för att ha fred då alltså Betalar de avgifterna? Och, och då är det bara för de andra att ställa upp helt enkelt. Ja, ah, och freda för på. Ja. Mm. Det är bara för dem att, att ställa upp annars så drar vi dem för svenska tinget. Mm. Det är du! Mm. Det gör vi. Ja. Mm. Och tecken på styrka hävdar underlivsporslinet. Eh, hoppas det kraschar, säger Trump. Och det gäller den amerikanska börsen och presidentvalet i USA. Det är ju märkligt alltså. Nytt börsrekord tack vare Biden enligt Biden. Ja. Men du, de där köp och säljhistorierna på börsen, den här marknaden den som hanterar marknadsplatsen. Har han verkligen ingen, den, den vad ska jag säga, den faktorn eller den entiteten har den? Inga som helst sådana här påverkansmöjligheter att styra utbudet och efterfrågan? Påverkar det? Nej. Liksom? Nej. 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 Nej, det tror inte jag heller. För då, då Nej, inte någon... Jag vet att du inte tror det. <laughs> <laughs> mm. ja, jag minns när de köpte in ett av första systemen. Alltså, mitt i mm. 80-talet. En hugad student som låg bakom det där. JJ. Ja. Oj, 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 oj. Det är ganska länge sedan. Innan. Är det är för ja, det kan man ju nästan säga. Ja, ja men typ rätsan i alla fall. En annan sak man väl nästan kan säga när det gäller börsen och, och bankerna och ekonomin och så. Jag tror inte att Donald Trump är så imponer intresserad av vår president när det smäller. Nej, men det tror inte jag heller. Så. Det tror inte jag heller. Nej. Vilket då i in princip innebär att vi har ett ekonomiskt haveri i år Och se fram emot. Det kommer det inte imorgon. Det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller. Mitt stalltips blir att så sent som möjligt, Den här, ja. Ja, I, i, re, är... i relation till presidentvalet. Mm. Mm. Men ja, vi får se. Vi får se. Vi, alltså. får se. Mm. <laughs> vi slipper inte... Donald Trump har i alla fall sagt att USA borde sluta ge pengar till främmande länder gratis. alltså. Och omvandla, omvandla allt utländskt bistånd till lån. Enligt hans mening bör Washington också kunna kräva återbetalning eh, under vissa givna omständigheter av det här. Och, och det kan man väl eh, i viss mån sympatisera med, tycker jag nog, eller nästan allting alltså. Mm. Vad va, va Annars liksom. De flesta börjar ju förklart för sig att de här äh, bistånden, liksom. vad är det för någonting? Det är ju sånt som ställer till oreda överallt och är bara dåligt för allting. Mutpengar för det mesta. Mm. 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 När ska vi leva i en värld av business? Vilket ja. vi har bestämt som mänskligt i och med att vi har finansiella system och pengar. Mm. Men då får vi göra business då. Ja. Visst? Ja. Dela med att min enda fråga är till, till Donald där det är väl liksom har, har, har du tänkt ta ränta på de lånen eller? Mm. Men vi, vi, det kommer väl det också. Ja. Och Davos globalister ser Putin och Trump som ett hot. Mm. Ja, Wall Street-analytiker och, och Rysslands president Vladimir Putin är precis som den republikanska presidentkandidaten Donald Trump. Förbannelse för Davos-globalister, sa Wall street Charles Ortell till Sputnik. Jag tror att Putin ja, <laughs> värmde hjärtat hos tysta patrioter i många nationer som djupt misstror oreglerade globala byråkratier som mest verkar skydda korrupta miljardärer, av vilka några främjar uppenbart galen politik, sa han. Det amerikanska hjärtat och det ryska folket delar sannolikt mycket gemensamt och kan ha stor nytta av tydlig interaktion, vilket sanktioner verkligen hindrar enligt Hortell. Det är ju nästan som man får intrycket att det kan ju flera ha förstått och så blir det så ändå alltså. Ja. Ja. På... Man kan väl säga att den här intervjun som, som, som skedde med Tucker och Putin, det... Det var ett slag mot den officiella historien. Det kanske inte var ett skott rätt i pannan kanske men det var, nej, ett slag. Ett, det var en bodycount som gjorde sönder ja, ja. Det, det. Putin beskrev de djupa orsakerna till Ukraina-konflikten medan Biden-administrationen och en följsam media har sålt amerikaner en risklös och ädel sak för att stödja i ukrainska ledarskap som verkligen inte är demokratiskt, fredligt eller frihetsälskande, noterade Wall Street-analytikerna. Nyckelfaktorn konflikten som inkluderar USAs inblandning i Ukrainas angelägenheter blomstrande nazistiska känslor, amerikanska politikers korrupta band och ukrainska oligarker har undanhållits den amerikanska allmänheten. Ingen politisk intervju har fått nästan lika mycket bevakning som Putins senaste möte med Tucker Carlson, så jag förväntar mig att det i slutändan kommer att förändra tänkandet hos de flesta öppna sinnen, avslutar av Hortell. Ja, vad ska vi säga egentligen? Jag tror att det var en vattendelare jag också. Det har jag sagt redan några gånger. Men jag kan jag säga det vi, en gång till. Jag tror vi, ja, jag tror vi nämnde det rörande Fridens. Ja, det faktiskt gjorde vi det. Om inte jag missminner mig. Ja. Det verkar ju konstigt alltså. Mm. Ja. ja, nu är det inte roligt. För nej, var nej, jag, var ute, jag var ute på X i igår kväll och kikade lite. Ja. Helvete vad trollen skriker nu. Ja. Och nu är det känslostyrt. Ja, det det kan man inte, de har ja. inga argument. Ja. Det är bara att uh, ryssarna får stordäng. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja. Det. <laughs> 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 ja, det är ju ingen mm. idé att säga mm. med, ja. Ja, men Jag tycker det är lite komiskt med alla de här trollfigurerna. Varför ställer de inte upp för nu, romangrant? Ja, det är, det är bara att mönstra ja. upp, alltså. ja. Ja. Och, och, och kräva att vara i första ledet. Ja, absolut, helt klart. Vad är problemet? Mm. Vill man ha krig så bör man fan leda med gott exempel också. Det bör man ha ja. Mm. Nej, men. Ett riktigt jävla gott exempel. Mm -mm. Mm. Är det någon som Precis. på allvar tror att Kristersson kommer gå till först? Göran ja, Persson. Ja, mm. ja, ja inte mm. Göran kanske men Absolut. Ja, ja definitivt. Ja, på styltor mm. som man ser dem. Ja. ja, jag vet inte. Och Trump till mm. Aftonbladet. Jag älskar Sverige. Ja, nej, nej, hade man inte trott man skulle få se ens alltså. <laughs> <laughs> vad, ska, vad ska svenskarna säga nu? Fred med Trump eller krig med Putin? Mm. Jag undrar. Nu skaver och svider det vet du. Ja, ah, fy alltså. Mm. Donald Trump hotade NATO-länder med att uppmuntra Ryssland att göra vad fan de vill. Ja, men på frågan hur man ser på Sveriges medlemskap i försvarsalliansen tonar han ner retoriken. Jag älskar Sverige. Jag gillar Nato. Jag gillar Sverige. Säger han till Aftonbladet under sin exklusiva Super Bowl-fest. Ja, vad ska vi säga? Efter det fnissar så om någonting. Fan, det är ju klockrent alltså. Nej, men ja. Det är det var tråkigt. Det kan man säga. Ja men eller hur alltså. Ja, ja absolut ja. tråkigt. Kan man säga. Ja, ja. Det är ju klart alltså. Ja. Mm. Samtidigt som svensk media deklarerar att nu börjar den svenska industrislakten. Ja. Såklart Trump älskar Sverige säger Urban då. Eh, Andersson. Eh, är han inte över för hela världskriminella landet? Djupa statens centrum Samt eh, Har kontrollen över NATO Eller? Ja Eller, jag, Vi vet inte Nej det gör vi inte Jag tror inte Urban vet heller, han bara chansar jag har vilt. Mm. <laughs> Han bara stoppar upp huvudet genom takluckan och bara, ja, bara vrålar någonting Ja. ja, det är det gott att se fan, i, i... Ja det får man ändå fan säga alltså. Ja. Och, och det får man ju vara tacksam av ur det perspektivet också nu för att Det här hade ju inte, sånt här utspel av Donald Trump, det hade ju liksom inte, mm. <laughs> I, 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 I... inte innan Tucker i intervjun i alla fall, inte en chans. Nej, fan, fan. nej, men, nej, sa nej, nej. samtidigt skulle vi inte glömma av det här innan, innan valet då eller var det strax efter valet. Look at what happens Sweden last night. Ja, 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 ja. fine liksom. <laughs> men, men det är inte men, riktigt men, samma sak som att man älskar Ja, det måste liksom spelas klart på många olika täter för att ett sånt här utspel ska få den rätta signifikansen alltså, och sin rätta mm. betydelse alltså. Mm. Mm. Sure. Och det är otroligt skickligt gjort. Och det har vi ju konstaterat också här sista dygnen att det är inte bara det som ramlar in så här. Det är alltifrån tatuerade politiker till neuromuskulär intelligens som trillar in nu för tiden här. Och, och det är mycket, mycket märkligt. Men vi kommer tillbaka till det också i det här. För en tid sedan rapporterade vi om experiment på våra barn och här är en ny skandal. Reumatologiska läkemedel ska testas i flera år på patienter på den psykiatriska avdelningen på Mauri sjukhus på begäran av de stora västerländska läkemedelsföretagen och med hjälp av ukrainska tjänstemän enligt dokument som Sputnik har tagit fram. Dokumenten tillhörde sjukhusets psykiatriska avdelning och skapades 2008 till 2016, den första titt på dokumentationen visar att vissa läkemedel med nummer utan motsvarande titlar har testats på människor. Känner Göran Persson, Jan Eliasson och Carl Bild till det här tror du? Det är faktiskt inte helt omöjligt att de gör. Frågan är om de tänker erkänna eller blir tvungna att erkänna. Någon. Det är en annan fråga. Mm. Mm. Det primära syftet med studien var att bedöma läkemedelseffekt effekt i förhållande till andelen patienter som uppnådde ett svar enligt kriterierna från American College of Rheumatology, Rem ACR. Företag som Pfizer, AstraZeneca, Celtrion, Nova Novartis, International AG, Ikea, Sanofi, Galapagos, NV, Janssen, Pharmaceuticals, Abbott Laboratories, ja, alltså, Kovans, ja, ja, så. Mörk Ja men det är ju... Och Samsung ja, men, också. Ja. Samsungs medicinska utrustning. Ja. ja men det verkar Ja, det kanske är några till men jag vet inte om det finns så många. Ja, det där räcker ju långt alltså. <laughs> det, det är ju det är, det är fler än två. Ja. Ja. Dessutom hittades lådor förstår du, med många färdiga logistikföretags och eh, biomaterialbehållare med mottagaradresser till laboratorier i Schweiz, Storbritannien och USA på sjukhusplatsen. Spädbarnen ska ha använts av stora västerländska läkemedelsföretag för att testa läkemedel under experiment som utfördes på patienter på psykiatriavdelningar på ett sjukhus i Mauripol enligt dokument som Sputnik har sett alltså. På listan över patienter som fick något, liknande, fick något av läkemedlen fanns barn under ett år. Läkemedlet gavs även till barn i åldrarna 1 till 11 år. Ja. Jag vet inte. Mm. Det kommer att bli mycket gråt och Dokumenten snabbt. upptäcktes av byggare i källaren på ett sjukhus nummer sju i Mauripol under dess restaurering. Det går en film på Netflix. Den heter Journal 64 eller 67 kanske det var den hette. Ingen aning. Ja. Det visar sig att Danmark håller på med de här förnämliga tvångssteriliseringarna också. Och det var ju liksom inte de enda övergreppen som begicks på danska sådana här hem. Det här handlade om ett speciellt sådant hem på Nö förstås, som var ganska rymningssäker. Ja. Och, och det var ju en hel del konstiga grejer. Och så fanns det ett sådär där lite, ja, vad ska vi säga, lätt eh, ja, rashygien-anstruket sällskap i anslutning till det här. Då, som, sedermera ägnas åt abort då. Företrädesvis på, på, ja, på det gamla vanliga viset helt enkelt. Och, och, men då gör, gjorde man så att man steriliserade invandrarkvinnor för säkerhets skull. Mm. Och Vi tänker oss till exempel Boda Alltså nordväst, mm. eller väst, väst nordväst Sundsvall där. Mm. En, en megaanläggning alltså. Ja, ja det är inte vi, äh, vi tänker oss äh, den här upp vi på Södra berget där. Men de, ha, de som har haft mycket övergreppsanmälningar som av en händelse. För länge sedan. Och sen tänker vi oss frösen, vid Östersund. Där hittar de ju massgravar också. Bara det att, de, att de får trilla ihop flera hundra på en gång. Så de var tvungna att gräva ner dem med grävskåp. Ja. Och sen det är också att all, allt det här, det, alltså det här är ju inga hemligheter på något sätt. Men mm. Det är helt jävla knäppt. Det. Tror du det kan vara så, så att folk har, har känt till det här i ganska stor utsträckning och därför väljer att hålla käften om det? Här? Så skulle det kunna vara ja. Det finns ju ingen utpräglad hunger på, på de här jävla obryggliga på att belysa, att det, belysa ja. det här. Det här. Ja, ja. Den här Sidsjöanläggningen ja. går ju som en jävla följetong där och Någon som har fått sin morsa steriliserad. Alltså hej liksom. och liksom. Och sen visar det sig då att det här var ju kvinnor som förde ett otuktigt levern, alltså det vill säga ett promiskuöst levande. De, ja, de låste man in där istället. Och sen, ja, det var ju vad man kan säga som alltså en form av statlig institution för bordellisering då, eller bordellverksamhet. För, det var ju, för de blev ju förekommande ofta ändå gravida där inne. Mm. Ja, jag, jag vet inte vad, vad ska man säga om det. Inte, Men, det enda jag vill att ja, säga att det är fan dags nu för folk som känner till såna här saker. Och ja. att om sån här saker. Ja, vi, ha, vi ha, ska vi annars bli av med det här jävla otyget? Vi, ha, vi hade väl om det var sex, eller 71 eller 76, jag, vet, jag kommer inte ihåg riktigt då. Och, och vi hade ju de här anstalterna som jag räknat upp och så hade vi då eh, heter Ryhov Jönköping och sen då det här Thomas Kanger som han har beskrivit och Viperholm och, och så vidare. Och, och det här var ju tiotusentals människor. Mm. Ah. Yeah. Det där är lite skumt alltså. Att ingen vill höra talas om det där. Mm. Mm. Och vad har hänt med all, all forskning och sånt som alla dokument? jag vart tog all, de och, vägen? Ja, ah, vad, vad finns det eller har det slängt? Tror du att någon har, har palmat hem på de där och kanske så och det hoppas jag verkligen. Det hoppas jag också. Jag undrar om mm. inte det inte finns någon gammal kolbitar man kan titta på. Det är bra för det har ju en tendens att brinna emellanåt också. Ja, men det, gör ju det. det är inte bara Liseberg ja, som brinner alltså. Nej, fan heller. Nej. Det, är inte bara, det är inte bara vattenlandet i Liseberg som brinner. Och se, det var ju såhär, såhär, se hur hela Uppland står i lågor. Se hur hela Stockholm står stå i lågor sjöng man i Göteborg. Och så man, avbröt man sången. Så hurra, hurra, hurra. Så vart, vart ja. Snapsvisa av det där då? då. Typisk ja, kan man säga Kvalificerad mm. som fan. Kort mm. uh -huh. och enkel. Uh -huh. Idag är det ingen som skrattar i Göteborg. Nej, inte lika mycket. Då. Äh. Nej. Ja, oh, jävligt skumt mm. alltså. Mm. Mm. Vi får se Om det blir av mm. det uh -huh. ja, och Frysarna går sönder på Karolinska. Fanns det Ja nå... mm. uh -huh. mm. På tal om det vi just pratade om. Ja. Mm. Det verkar ju på något vis som att, vi ska, att det är nästan som upplagt för att folk ska försöka sopa igen spåren. Ja. Nej. Kan det vara så alltså? Och vi vet ju då också att är det någon gång någon torskar så är det då. Ja. Ja det där är ju underligt alltså. Mm. Det kommer nog mera. Då. Ja men det tror jag också. faktiskt. Alltså. Jag är helt säker på det. Ja. Mm. Även om biolabb runt om i hela världen. Ja. Och den här mentala... Ja, den ja. här mentala inställningen som har gjort det här möjligt, den är för jävla trist alltså. mm. Och det här måste vi ju komma till rätta med. Svenska Dagbladet gör en insats i gårdag, under gårdagskvällen för det här. Mm. Och det står så här. Skuld, en folksjukdom med en skillnad. Och, och ja, vad ska man säga? Såna här har vi inte sett så många av. Och jag, jag börjar så här, ja, hur i helvete har detta undvikits alla politiker? Och, ja, det är en fråga som alla måste ställa sig, hur kommer det sig egentligen? Mm. Och, och Artikeln börjar så här, hur kommer det sig att av världens rikaste länder också har en av världens mest skuldsatta befolkningar? Journalisten Lena, Lena Pettersson går till botten med frågan i Skuldsatt en fackbok som blir allt mer thrillerartad ju längre man läser. Medan andra tittarfavoriter lades ner på löpande band var Lyxfällan Ät en av de få titlar som överlevde höstens stora tv-kris. Programmet som skildrar den genomsnittliga tv-tittarens mardröm har uppenbarligen starkare livskraft än eskapistiska konkurrenter som Karl Fredrik på Österlen eller Parlamentet. Kanske fortsätter Lyxfällan vara ett lönsamt giv... ja, inte trots utan på grund av den ekonomiska krisen. Programmet har inte bara relativt låga produktionskostnader utan utgör dessutom en tacksam identitet, identifikationsyt för svenska hushåll som hör till EUs mest skuldsatta. Prefixet lyx i programtiteln syftar på överskuldsättning på grund av överkonsumtion och, och det finns något betryggande i det trots att medverkande sällan så åt eh, lyx i den klassiska bemärkelsen invaggas då ni i ett slags lugn. Här handlar det om skuld på grund av flippigt spenderande. Det här med att eh, skuldtillväxten är ovillkorlig mm. och att den drar med sig en ackumulerad räntekostnadstillväxt som är lika jävla ovillkorlig den alltså. Ja, det är där ja. Dit är vi ju inte komna än att folk så att säga, kan förstå det. Så då får man hålla på så här och, och, och kratta i, i sandlådan hos barnen liksom, så länge. Mm. Mm. Men så far så god. För jag med, det är väl ändå en ganska bra frågeställning. Om nu Sverige är ett av världens rikaste länder. Hur kan det komma så att befolkningen är så satans skuldsatt? Och... Ja. ja men, kom igen nu. Och precis som du påpekar. Hur fan har det kunnat bli så? Utan att en enda jävla politiker har sagt någonting. <laughs> är det någon som fortfarande inbillar sig att spela spelar någon roll på vilket jävla parti någon röstar på? Mm. Nej, jag tror inte det egentligen. Nej, tänk att det är lite lustigt hur alla dessa olika partier alltid fattar de besluten som monetärmekaniken stipulerar. Mm. Det är märkligt. Kreditavregleringar och, och allt vad fan det är. det, ja, ja. Ja, det var liberalerna alltså, de som var... Ja, ja. vet ju alla de Men, Ja. liberala. Ja. Ja, det är så jävla dumt. Som har... Men de följer upp lite här då. Men även om det är tryggt att tänka sig att man kan skydda sig mot överkonsumtion är det svårare att gardera sig mot överskuldsättningens vanligaste orsaker. Ja, vad sägs som tillväxtkravet som är den absoluta orsaken? Men okej okay då. Sjukskrivning, skilsmässa eller arbetslöshet är inte sällan i kombination med plötsliga omvärldsförändringar som en lågkonjunktur eller pandemi eller förändringar i sjukförsäkringen. Eller skuldmättnad. Ja, det var inte menar. Så. Vilken tur att vi i Sverige har en tydlig lagstiftning som reglerar kreditgivningen. Ja, för det är ju inte det är så. Lätt det är ju, Ja, faktiskt. Det låter lite syrligt faktiskt. Men, mm. åh, så vi, vi låter vi gnäller inte på den. Då. Jag, jag skämtar såklart. Lagstiftningen är faktiskt rätt mm. kass och kan sammanfatta få krav på utlån, kan man sammanfattas med få krav på utlånare och höga krav på konsumenten. Den överskuggar skuldsafte bestraffas och sin sida dubbelt. Pettersson beskriver hur kreditföretagen delvis lyckas frikoppla sig från det som ses som branschens stora risk, att lån inte betalas tillbaka. Nu vet alla som vet hur pengar skapas att det, det är inte riktigt på det viset. <hör> ja. I praktiken öppnar ett obetalt lån istället upp för nya intäktskällor som dröjsmålsränta, fakturaavgift och förseningsavgift. Ja. Lägg till smidig tillgång på till billiga pengar, slappa krav på kreditprövning och en hel myndighet med mandat att driva in alla sorters skulder. Generösa ränteavdrag och en misslyckad bostadspolitik som bidragit till att priserna pressas upp. Resultatet av enkla recept på överskuldsättning. Och där kan man ju säga så här. Billiga pengar är en förutsättning, det vill säga räntan måste gå mot noll efter skuldmättnaden. Ja. Slappa krav på kreditgivningen. Ja, kreditgivningen, kreditvärdigheten måste sänkas. Ja. Ja, en hel myndighet med mandat att driva in alla sorters skulder. Ja, fanns det ingen hotbild så hade ingen betalat, så enkelt är det bara. Generösa ränteavdrag. Ja, det tror någon det, för det här ska hålla ihop överhuvudtaget. Och en misslyckad bostadspolitik som bidrar till att priserna pressas upp, ja det är väl en förutsättning för att skuldsättningen ska kunna öka skulle man kunna säga. Resultatet är enkelt uttryckt ett recept på överskuldsättning. Ja det är en ovillkorlig fråga, det är ingenting annat, det kan inte bli på något annat vis. Men det, det, räcker är man in... faktiskt med, det räcker faktiskt med tillväxtkravet, sen ja. är <här> <här> det är på med ja. det. N någon klickar hem ett par Gucci-solglasögon från Salendo.com, väljer kredit som betalningsmedel. Hur pigger du på att stå som medfinansiär? Oavsett vad du svarar är det bara att konstatera. Idag subventioneras lånet indirekt av skattepengar via ränteavdraget som gäller både för bostadslån, kreditshopping på Kaja Cosmetics. Just nu tas ett bara stapplande steg för att på lång sikt fasa ut avdragen på konsumtionslån utan säkerhet. Men det är ett undantag efter år av kliv i motsatt riktning. Ja, man kan väl säga så här. Så länge tillväxtkravet finns kvar så då är det väl så vad det är. kan du bäst du vill. <laughs> ja, det är väl så alltså. Ja. Under de senaste åren har konsumtionslånen skjutit i höjden. Ja, det börjar ju med att de korta, kortfristiga krediterna börjar finansiera de långfristiga. Ja. Mm. Där är det tydligaste tecknet på att det här håller på att gå kraftigt överstyr. Alltså när vi bara lånar kortsiktigt eller kortfristigt till räntekostnaderna, ja, då är det som det De överskuldsatta ökar också. Rekordmånga ansökningar om skuldsanering hos Kronofogden i fjol och störst är ökningen i åldersgruppen 18 till 30. Så. Den rationella konsumenten får väl ta ansvar för sina handlingar och val, ja, kanske någon läsare tänker. Men som Finansdepartementet konstaterar, för samhället medför överskuldsättning kostnader på flera miljarder kronor varje år Bland annat i form av produktionsbortfall och kostnader inom socialförsäkringssystemet och inom sjukvården. Jag tycker ju personligen i alla fall att eh, om man nu är så intresserad av den här konkurrensen att man inte ska ha så mycket samhälle. Vad fan, då kör vi fria kriget liksom. Så man hur vi får vi se. Hålla på hatta och hatta ja. ja. Om man bestämt sig så kör man fullt ut. Ja. Det är mm. väl inte mer med det. Är det är en jävla nej. Den som reducerar skuld till en fråga om moral gör både sig själv och sina medmänniskor en otjänst. Att USA har en mer förlåtande syn på lån borde mana till självkritik. <laughs> ja, men i övrigt är det ju rätt mycket barskare i USA, men där är de jävligt soft. Men där har ju vi ända bak till, ja, vad ska vi säga, det bottniska handelsvalet. <laughs> <laughs> och ja, att vi tackar, ett särskilt tack till Vladimir Vladimirovich Putin som höll ett förmaningstal angående historien och det, det, det där med handel och vandel och, och, och r, ruser och sånt där. Det, ja. De ville inte bli vikingar i alla fall, Ryssland. Alltså, det kan man ju tänka sig varför. Kan eh, ja. Där kan banken ta huset mot skuldavskrivning. I Sverige får man fortsätta betala av skulden även utan hem. Ja. Det liknar många sätt en folksjukdom med en avgörande skillnad. Att den, som, att den drabbade enligt lagen får skylla sig själv i det här. Fast det är ett systembetingat krav att skuldsättningen måste öka. Mm. Det, alltså det, st det står ju då liksom antingen lånar man pengar och chansar på att man klarar av att betala det där. Eller också försöker man helt enkelt ta koll på någon annan. För att stjäla de pengarna och betala med dem och så får man ju hålla på så där. Det är ju liksom där gr gränssnitten går i den här frågan. Mm. Mm. Så är det. Ja. Jag vill, jag, när jag läser det, när det kommer en sån här artikel. Det, ja, det inte utan att jag kommer att tänka på den här ryska diplomaten. Ja. Igen, som mm. sagt, hela den här jävla artikeln hade varit, den är helt överflödig människor som förstår att det där betyder mest krav. Ja. Men, men ja, må många behöver... Nu är, ju, nu är ju problemet att det inte så många gör det. Ja, det är ju det. det, är ju det som är I alla händer. Om, om det nu är problemet så kanske lösningen är att fler bara prata om det. Ja, det kan vara det. Alltså. Man vet ju aldrig. Ja, det kan man inte vara säker på. Mm. Mm. Ja. Men det är ju lite för det här. Och i det här kommer... Det här måste ju döljas på något sätt. Här, för för det, är ju, det är ju liksom lite skämmigt för politikerna att ingen av dem har sagt någonting någon gång någonsin ens. Mm. Det är klart att det är skämsigt. Ja. ja man kan väl säga så att de förstår nog att svenska befolkningen inte tycker det är imponerande av dem. När, de, när, när, när den svenska befolkningen väl begriper. För det kommer de att göra till slut. Ja. Mm. De kommer att se mm. de här jävla äh, typerna för mm. vad de, vad de Ja. genom sig själva dessutom. Uh -huh. mm. Ökad krigsoro efter ÖBs utspel. Var tredje svensk blir mer orolig för krig efter några uppmärksammade uttalanden i januari enligt en enkät från MSB. På en försvarskonferens i Sälen sa ÖB mikael Byden och försvarsminister Carlos oskar Bolin att alla måste förbereda sig mentalt på att det kan bli krig även i Sverige. I MSBs enkät svarade 33 procent att de är mer oroade än tidigare och 38 procent har reflekterat över, eh, mer över <kling> kring hushållsberedskap Och den här besvarades av 1002 personer. Ja, vad fan ska man säga? Och det var, det var ju oväntat att fler folk är oroliga. När statsministrar ja. och övriga står och att de måste förbereda mm. sig mm. Nej, vad ska man säga? Optiken är anpassad för svenska mm. bevakningen. Ja, ja, och den här krigsoron, den kommer att öka. Det är meningen att ja, den ska ja. öka. Ja. Men vi har, nu har vi i alla fall Donald Trump som älskar oss. Om, om, det om vi vet. betalar alltså. Mm. Det, det... Men det, men det, det måste, måste vara svensk pappa. För det där har vi fan i oss att man betalar ju rätt för sig. Ja, mm. men precis. Mm. Och På tal om det då så kommer vi in på en artikel i när det gäller vad sjätte restaurang saknade visor och omsätter miljarder. och av underligt underligt diskret. Eh, hur kan det här komma sig? Man, man skulle ju nästan kunna och, och tittar man på det här och var sjätte restaurang som Ja, Och bar som ska ha revisor har, det, visar, har det inte det visar SVTs granskning. Och det den här Peter Ravet mm. som har gjort den här. Och han träffade ju Almedalen för 10 miljoner år sedan. Och, och körde över i 200 blåsta där på någon restaurang i någon diskussion. Och, ja, den stackaren. Ja, ja. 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 Men nu gör han comeback här och, och ser lydig ut. De kommer tillbaka de här gamla Ja, jag skulle kalla dem för trotjänare i alla fall. Nu kommer de tillbaka här i alla fall. Och, och det, det finns ju någon form av systemfråga i det här. Och mm. Vad beror det här på? Jag tror Det mm. måste ju kanske finnas en restaurang i byn, i lilla byn. Men kundunderlaget är ju inte på långa vägar för att täcka för det här. Och hur ska man göra det på något bra sätt? Det går ju inte. Det finns ju bara ett sätt. Det låter det här ske med myndighetens goda minne. Ja Ja Ja, men alternativet är att myndigheterna gör vad de ska. Så, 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 då, då faller hela näringen ja, Men, men då, då finns det inga ja. restauranger i, i småstäder och byar. Det är slut. Liksom. Det finns ja, då, och det, inte kundunderlag. Förstår... Nej. Nej, det förstår ju både makt och myndigheter. Att så kan de inte ha det. det är nej, nej, nej. Så... Men då blir frågan ja, vad fan ska vi då med lagar och regler till om de inte ens så Ja, det kan man ju. Det hela tiden... ja. ja, det kan man. Det... Ja. Vad fan ska man säga? Nej, och det visar sig då att Bolagsverket i Sundsvall som har hand om det där. Ja, men om man inte fattar varför lägger de Bolagsverket ja, det... i Sundsvall för? Varför la de inte... det? Var att det inte fick plats i Norrköping. Nej, det var för fritf... jag trodde du skulle säga att det var för fritf... att det inte fanns plats i Sundsvalls tingsrätt. Men jag, som jag fattar det står alla rummen tomma där. Ja... ja. Ja, ja, vi får, vi får ja. det finns ingen myndighet som kontrollerar revisorsplikten alltså. Branschföreningen Vis, Visita ger ett skriftligt svar till SVT där de inte vill spekulera i orsaken. Men uppenbarligen så saknas kontrollfunktioner för att kunna följa upp att lagar och regler efterföljs inom situationstecken. Jag vet inte vad de menar. Kanske de menar som jag säger? Tror jag. <laughs> I somras lämnades i alla fall en utredning till regeringen förstår du, för att öka Bolagsverkets kontroll och för att förhindra att företag används som brottsverktyg. Frågan om kontroll av revisorsplikts ans ansågs dock inte vara ett problem, men utredningen konstaterar att det inte finns någon myndighet som kontrollerar revisorsplikten. Det ansvaret ligger hos bolagen själva, säger inga Otmalm, chef för Bolagsverket. Men lagstiftningen säger att just Bolagsverket till och med ska likvidera företag som inte lever upp till sina skyldigheter samtidigt som de alltså inte granskar att det finns en revisor där det ska finnas en sådan. Vi har inte uppdraget idag att kontrollera om man lyder under revisionsplikten eller inte, säger inga Otmalm. Motmalm kanske, jag vet inte. Eller ja, vad konstigt är det. Ja, det är lät alltså ja, alltså ja, så svensk. Birger Palm ställer en något retorisk fråga. Kan det möjligtvis bli mer svenskt? Ja, <laughs> ja, det är ja, det, det var fan med svenskt i kubik. Ja, lite grann. Det måste ja, man säga. Det, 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 ja. Ett ypperligt exempel på praktiserad Stockholmsbyråkrati. Ja. ja, konstigt alltså. Mycket, mycket, mycket. Ja, och, och Karl som fick ju den här fina bibban med dokument. Vad tror du det. det var för något? Kanske var Stalin dokument? Jag tror faktiskt ingenting av det. Eller, om jag tror var inte Stalin som... inblandad i det där med Ukraina? Det var han definitivt. Det ju. var han. Ja. Högst inblandad. Men om jag tror någonting om det mm. så tror jag att det var saker som Putin och kanske till och med fler folk tyckte var viktiga. Och jag tror dessutom att det är saker som kommer att publiceras. Och ja men det, det. Det, det, det tycker jag var en inte så vågad gissning. Nej det är inte det inte, men jag är ingen modig människa. Nej, nej, precis alltså. Jag tar alltid det säkra för det osäkra. Det är därför jag har blivit så gammal. Jaha. Mm. Som jag hade lagt ner den tiden så hade jag varit tre veckor äldre. Alltså. Du har ja, ja, troligtvis varit 120 år. Ja. Va? De ja. Och det där med, med restauranggrejen, det är väl inte så där jättesvårt. Det är så väl är så hela landet. Och eh, för, förrättelsevis så är tillståndsmyndigheter sånt som, ja, eh, de, brukar få bra, de som jobbar där brukar få bra ekonomiska villkor i livet. Så alltså. Ja. Ja. säga Ygeman Ygman Anders Ygeman, icke, icke minst alltså. Nej, ja, ser man. Ja, det sätter sina spår, Sånt som sätter sina spår är även tatueringar. Och här måste vi prata med en absolut expert i saken. Och vi pratar alltså med Conny Greve om det här. Den här sd politiken från Vänersborg som tatuerat in Adolf med runor i nacken lämnar alla sina uppdrag och själv påstår han att han är ovetande om vad runorna betyder. Jag ska prata med min tatuerare. Och Vi pratar just nu med experten alltså, Conny Greve. Ja, Som har gjort de här tatueringarna. Och nu... Jag har tatuerat honom. Ja. Ja. Politikerna tatuerar in Adolf i nacken och han avgår alltså. Nu och, och, är inte Conny säker på att han har tatuerat just den här nacktatueringen men eh, hela ryggen i övrigt har han varit på i alla fall. Nej, inte hela, vi började med hans ryggtavla för många år sedan. Jag gjorde en cover-up längst ner i svanken. Jag ska vara hygglig och inte tala om vad det var vi körde för någonting. Men det var inget mm. nazistiskt det kan jag säga. Uh -huh. Jag har tatuerat Jimmy under många års tid. Nu är det fem, sex år sedan se, sist. Uh -huh. Fem år sedan uh -huh. i alla fall, sist jag träffade honom. Men jag har tatuerat honom många års tid. Mm. Långt innan jag började med de fria. Mm. Jag har aldrig märkt några hitlerentusiastiska idéer, men han, jag kan ha fel. Han kanske har dolt det. Men en, en sak är säker, han har tatuerat sig hos mig efter jag börja med, med, med de här grejerna. Uh -huh. Så han har fått höra uh -huh. hur, hur mycket han förstår och hur mycket han Det, det, det vågar jag inte svara om, men han har hört det. Uh -huh. mm. Ja. Det har Ja, han verkar förvånad i alla fall. Han tror inte det står Adolf där. Så. Jag kan också säga att jag har inte skrivit Adolf i nacken på mig. Jag har inga bilder på det. Jag har inga minnen på mm. det. Mm. Du hade men, ju men bilder på, ingen... på i... honom i alla fall. Ja, ja det, det jag har gjort liksom. Ah, ja. Du har den här kompassen då som, ah, då, som, som, är, som för övrigt är en cover-up på en annan tatuering som jag har gjort för många, många år sedan på honom. Ah, ja, just det. Du gjorde din egna där. Ja, ah, Det är inte ofta man får köra över sina egen. Speciellt inte för frilansgrejen. Man... Han tyckte dörrskallar med huggtänder och blod och inte så gick nordiskt över Men som sagt jag har inga som helst romantiska idéer från honom. Han ska prata med sin tatuerare säger Lindqvist i alla fall till T-Tela. t Ja. Och då kan man också säga att jag har inte hört av honom ännu. Står det Olof i nacken eller har han runor i nacken? eller så är det inte jag som har gjort dem i alla fall. Nej. Och den här kompassen också, som har gjort på en nordisländsk äh, ja. kompass, alltså den betyder ingenting på det sättet. Det är ju en, en vägvisare i ja, ja, ja. <laughs> det, det står ingenting där. Ja, ja. <laughs> det är inga rullar alltså Ja. Ja, vad kan det bli av allt det här som håller på att hända nu då? Vi är inte förberedda på en återkomst avslutas artikel i Dagens Nyheter igår och ja, kanske Sverige minst av alla. Vad handlar det om? Jo, den den amerikanska presidentkandidaten tycker Ryssland kan göra vad fan de vill med Nato. Ja, Europa är inte förberett på Donald Trumps återkomst, kanske Sverige minst av alla. Alltså, vid, ett vid ett kampanjmöte i South Carolina på lördagen berättade Donald Trump att han under sin tid i Vita huset gav en höger europeisk ledare en mycket tydlig varning. Satsa mer på försvaret annars kommer han som USAs överbefälhavare... Du ser, ju vet inte. Inte ens presidenten. Ja. Uppmuntra Ryssland att göra vad fan de vill med länder som ingår i NATO. Man kan förstås invända att anekdoten som så mycket annat Trump hasplar ur, antingen är påhittad eller påpeka att han faktiskt hade rätt i sin kritik av europeiska underinvesteringar, att Putin inte invaderade Ukraina när Trump var president samt att Nato faktiskt stärkte sin närvaro i östra Europa under hans tid vid makten. Men då missar man samtidigt det viktigaste. Trump-reformen återhölls under nästan hela sin presidentkampanj mycket systematiskt av utrikespolitiken av starkt modererade krafter, främst från tidigare generaler som man tycktes, tyckte hade fina uniformer. Ja, det möjligtvis kanske var en liten, liten, liten ton av Ja, sarkasm då, i det där med deras fina uniform. Sådana där tv-generaler sa man. Försvarsministern 2017 19 James Mattis, hade kallat honom eller kallar kallat dem Existentiellt hot mot landet. Och den före detta stabschefen John Kelly varnar att han hyser ett djupt förakt för konstitutionen och demokratin. Toppgeneralen Mark Milley har beskrivit honom som en aspirerande diktator. Jag trodde det var bara jag som var sån faktiskt. Det är Expo som säger det, Jonathan Lehman. Ja, det är otroligt. Ja. Möjligtvis Fast på... jag skulle ju bli Mussolini sa han då. Mm, om jag fick hålla så skulle jag vara ny Mussolini på nolltid. Alltså. Mm. Det man gör ett enormt... Det tur då att Donald Trump kom så jag liksom kan ja, applådera när han gör det här istället. Ska, gör något, Jonathan Lehmann! Du vet ju hur man gör. Ja. Ja. Asså. Ja men eller hur alltså. Ja, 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 visst, man gör ett enormt misstag om man inte tar det på allvar. Det är omdömen från mycket <laughs> tunga tidigare medarbetare som saknar historiskt motstycke. Och, och gör man ett enormt misstag om man inte tar det här på allvar. Nästa trump om den blir verklighet kommer inte att präglas av e samma ständiga interna krishantering som den första. Han har lärt sig sen sist. Och kommer liksom mot slutet av den förra mandatperioden nästan helt säkert att omge sig med Personer som uppmuntrar hans värsta impulser och inte tvärtom. Biden-administrationen dömde snabbt ut Trumps ord som skrämmande och rubbade han som är på, på vad ska jag säga, den intellektuella spänstens <laughs> höga toppar. Ja. ja men där uppe är ja, ja. Ja, alltså. han och dansar. Han är som en riktig stenbock där uppe alltså. Ja, ja. Ja. Trumpkännaren Susan Glasser eh, beskrev honom som djupt anmärkningsvärd också med Trumps mått mätt. Eh, ja, Europa har än så länge inte sagt någonting. Vi är inte förberedda på en återkomst och kanske Sverige minst av alla. Ja, hur låter det här tycker du? Gunnar? Jag tycker det låter fruktansvärt projicerande. Ja, jag tycker och, också det. Alltså. Ja. Sådär. Mm. Och jag med det med, inte minst den där biten med att Trump föraktar konstitutionen. Det är direkt pinsamt ja. att läsa de här ja. projiceringarna. Sen kommer Men, en ja. artikel som är lite annorlunda faktiskt. Det är en ny sorts artikel i Svenska Dagbladet. Och för första gången så kan vi, vi var inne på det lite grann det här med, med Sidsjön och med Ryhov i Jönköping, Sidsjön i Sundsvall alltså. Och sen mm. eh, Bodaborg eh, ja längs... Eh, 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 ja, alla de här eh, ah, tokhusen då. då. Mm. Som, mm. Det var ju liksom rena övergreppsanstalter alltså. Ja ah. Och, och, och de hade ju alltså allt som oftast då egen kyrka också som höll i kyrkobokföringen. Så var du väl inne i den hantering så märkte ingen jävel om du försvann eller inte. Mm. Inget som och, och det var dessutom fanns samma jävla skitsystem i Danmark samtidigt. Var inte det konstigt? Och, och då ska man betänka att den landsgräns det har utkämpats flest krig om här i världen det är den mellan Sverige och Danmark. Mm. Det var konstigt. Allting är. Och vi vet ju det här med den här massindoktrineringen som har hållits igång. Alltså vi kommer ihåg det här mitten på 1800-talet, 1863-64, där Schleswigska krigen, hur man lurade danskarna och tror liksom att det var en jävla fin idé att ställa upp mot Tyskland där alltså. Mm. Ja, när slagfältet brotts, eller slagfältets drottning sjöng sin första aria, så att säga. Det vill säga ritar då. Mm. Mm. då hölls det käften på sina håll. alltså. Så var det nog ja. Mm. Sådär. Och den här har satt sin prägel och Botniska handelstvånget var ju en stund tidigare än mitten på 1800-talet, typ en 500 år sådär. Ja, ja, något sånt. Och, ja, och, och, ja, men det satt ju också sin prägel och inte minst i Norrland då alltså. Så är det. Ju. Så. Och nu har man... så, så, så måste det vara. Ja, precis ja, ja. Alltså. Och Vi tar i så vi nästan håller på att spricka i Svenska Dagbladet alltså, om den gröna industriella revolutionen i norra Norrland. Och, och oh. Det är helt otroligt, det sägs vara den frälsningen alltså, för en hel landsända. Men orosmolnen hoppar, sig, Anders Treglund he reser hem till Luleå och inser att vissa frågor inte är välkomna. Och du och jag har ju varit i Luleå och hållit föreläsningar och faktiskt stött på det här. I, i en, ja, vad ska man säga? Det var... Man blev berörd alltså, jag blev berörd. Oh, ja, och, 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 och det är liksom... Ja. Det finns en sorg som nästan går tå på ibland. Alltså. Ja, ja. Och med, med det sagt så jag visst jag står mm. för att det är jag som uppfattar det här. Ja. Det... Jag ja, jag kan inte känna andra människors känslor. Det, kan och, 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 det är något dystert där som... Och, och det är väl liksom lite grann samma sak med, som av den här anledningen då till att det är tyst kring de här dårhusen och allt vad som har gått där. Det är ju liksom att man vill inte på något vis eh, alla, komma i konflikt med de, den egna bakgrunden i det här. Nej, naturligtvis inte. Det, det är där en, någonstans det ligger. Och... Den enda anledningen till att folk inte gör det de kanske borde mm. göra det är ju för att de inte vill ta konsekvenserna mm. av det. Det där är också jävla dumt, men det är ett mänskligt villkor. Vad du om nu visdom är hela ett lidande och visa människor skyr lidandet. Som mm, mm. Sen, ja, jo, men det, det är svårt att nå det. det. A, a, a. <laughs> jo men alltså, det, man, det, man får ju det intrycket, jag får det intrycket i alla fall, att de flesta norrlänningar är otroligt eh, rädda för att dö. Men samtidigt så, så är de så rädda för att dö så de, det de gör det blir de facto sånt som skyndar på att de dör hela tiden. Mm. Killing us yeah. ja. mm. after och, och, ja, Det känns som att vi lever i lugnet före stormen och det, det finns en oförmåga Ola. att prata om vad det är för storm man kan förvänta sig egentligen i det här. Och... Under de senaste åren har stämningen och konjunkturen i de nordligaste regionerna förändrats i Sverige. Tusen alltså, miljarder behöver investeras i norra Sverige. Det är ju ingenting, det gör ju Ukraina av med på en eftermiddag. Ja, ja, ja. Behoven av resurser är stora. Arbetskraft, bostäder, samhällsutbyggnad, råvaror och inte minst el. Fabriker som H2 Green Steel i Boden, Hybrid i Luleå och Northvolt i Skellefteå, det låter mixigt det här. Tror jag. Ja, är avgörande för att detta omdanande samhällsprojekt ska gå i lås. Och, och sen står det massa om ståltillverkning och så vidare. Men det här verkar ju ha lite sådär... Äh... Ja. Jag tycker det verkar vara priming? Ja, lite grann. Och jag vet det, kommer ja, ska... ja, sådär. Alltså. Ja, men, he alltså hela det här kit med grön stol och grön område. alltså Det där är ju bara designat för ja. att malverera. Ja. Och, och Luleå och Boden det är ju lite sådär... Uh, konstigt alltså. Mm. Det, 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 det är ju verkligen det, det är märkligt alltså. Du, och det finns en sån här... Uh, ja, vad ska man säga? Talesätt då, i de här samma sammanhangen liksom att Ja, de blåser oss igen ska du se och... Det här, det här är ju några, några passager så här som är lite roligare. Ja, den här bomen påverkar ju identiteten nästan. Vadå, ska det gå bra för Luleå nu? Jag har svårt att ställa om. Men en polare sa till mig att lugn, de kommer att blåsa oss igen. Ibland skojas det ibland Luleåbor om att man alltid ska hylla förloraren, säger jag. Man kan forma pekfingret och tummen till ett L symboler för Loser och lägga upp den i pannan och säga lule ja, Det är vårt signum liksom. Losers gonna lose då. Ja, Vi borde ta det i, i lugn takt istället. I, ja, i stor brådska. Ja. Klarar vi då av att skapa bra samhälle på sikt? Ja, jag vet inte. Mm. Det där med självsynen är lite småviktigt faktiskt. Ja det är ju det. Ja, ja, det, det, är det är ju faktiskt så. så. Man ska inte helt negligera det. det, ja. det. Ja. Alltså den, den är hyfsat viktig för det här med hur man uppfattar omvärlden, tror det eller ej alltså. Faktiskt ja, det är så ja, det är så här, alltså. Hur man använder vänder och vrider på det så uppfattar ja. man faktiskt omvärlden genom sig själv. Ja. För det finns inga andra alternativ. Ja. Nej det är väldigt konstigt det här alltså. Mm. Mm. Ja, eh, vad ska man säga? Eh, det känns, här står det ju ingenting om sånt som eh, Botniska handelsfånget och sådär. Men Nej, ja, man får ändå anta det. att det har spelat en roll också i det här. Alltså, för det är ju det som har så att säga, lagt grunden till den här inställningen till tillvaron. Mm. Ja, och hela den här defaitismen. De blåser och sen är det ingen de idé mm. och, och det är Det delas det, med hela... Alla mm. vet att de längst upp blåser. Ta sina befolkningar. Ja. När de det något det och gör något åt det då, då. Ja. När det norrbottniska ska beskrivas är det vanligt att man gör med hjälp av ljus och mörker. Och de geografiska förutsättningarna ger polarnätter och midsommarsol. Uh, midsommarnattssol kanske det ska vara. Ljuset och mörkret präglas också präglar också psykologin och mentaliteten. Inte minst eftersom en landsände vars näringsliv till stor del vilar på naturresurser får vänja sig vid tvära kast mellan hopp och förtvivlan, dröm och förlust. Gruvan ger och gruvan tar, som det heter i Malmberget och Kiruna. Mm. Mentaliteten i just Luleå påverkades sannolikt av det kollektiva traumat med det misslyckade Stålverk 80-projektet. Denna omfattande satsning krävde att staden byggdes ut för att få en större kapacitet. Framtidstron var stark, precis som den är nu, men världsmarknaden förändrades och allt grusades. Kvar blev lite stora vägnät och en grundmurad skepsis. Ah. Mm. Och det här är ju ett problem alltså, men skillnaden är nu i förhållande till då, att nu finns det möjlighet till kommunikation på horisontalplanet. Det fanns det mm. inte då. Precis så. Det är hela skillnaden och det kommer... Det är hela. Det kommer utgöra förändringen eller verktyget för det som utgör förändringen i det här. Mm. Mm. Så det är ju bara en fråga för individen om de tänker begagna sig av det här tillfället eller inte. Ja det, annan, det är ingen, ja, det är ingen annan som kan säga något åt dem. Liksom. Äh, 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 äh. Eller tala om hur de uppfattar mm. och förstår saker och ting. Mm. Ja. Jag utåt så ska de alltså, ja, tala i silver och tiga i guld, så här, men ja. det är inte riktigt så. Går ut. Det där gäller möjligtvis om du ska utforska ditt eget medvetande, det vill säga att du går inåt, då ska det vara tyst. Mm. Men inte utåt. Om du Nej. ska beskriva hur fan verkligheten är. Mm. Mm. Ja, och, och jag vet inte, så det känns ju som att Ja, det känns inte så för det är så men alltså att de är någon form av helat lidande och möjligtvis är det som så att det är bara den norrländska befolkningens individer som kan resa sig själva upp. Det kan ingen annan göra åt dem. Möjligtvis kan det vara så. Jag har inte tänkt på det. Jag får fundera. Ja. Och det kan vara så att för att det ska kunna bli bättre så måste det bli sämre. Så länge Äns då? så länge, ja. Mm. Så kan det nog vara, ja. Så kan det nog vara, ja. ja. Faktiskt, för det är med, till, till slut, du mig hela lidandet. Till slut så bör du ju komma mm. till en punkt där du är så vis att du inte skapar något lidande längre. Men mm. kan du inte bli visare då? Jo, det tror jag nog att du kan. Ja. Så man behöver ju liksom inte... Ja. Lida hela... Nej det tror inte heller. Ja. Är... Men ja, ja, det är mer filosofiska frågor. Ja. Mm. Det blir tid för dem också man är lider. Snålblåsten piskar på. Centrala Luleå beläget på en halv. Precis där Luleälven minar ut i Bottenviken. Anlades på 1600-talet. Enligt en medeltida renässanstrend med raka gator i rutnät vad som gav en behaglig svalka i antika medelhavsstäder blev i Bottenvikens till ja, något annat. Vilken gata man än befinner sig på blåser det iskallt och jävligt. Eller så var det ingen slump. Nederluleåbor var inte dumma på 1600-talet. Kanske var stadsplanen en del av en medveten önskvärd framtidsplan för att garantera att en evig och karaktärstanande... Motvind skulle preparera de kommande generationerna för sakernas tillstånd. Bottenviken will be Bottenviken forever and ever. Jag undrar mm, om de ja, mm. har tänkt på det här som jag beskriver då? Mm. Det kan man fråga så. Faktiskt. <laughs> mm. <laughs> Lite som miljonprogrammen. Så där de här ja, ungarna men... måste säkert jävligt bra växa upp i, i skuggan av mm. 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 Ja men de har kanske inte tänkte på det? Nej det vet man ju inte alltså. Nej, det, det, det är mycket inte. speciellt alltså. Gjorde de det så såg de inget i alla mm. Ja. Nej mm. ja, jag vet inte det där är, är liksom mycket speciellt alltså. Åh oh, ja. Ja. ja, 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 ja. Och, och ja... Den är som jord för att eftertanke och funderingar och reflektioner. Mm. Så. det är mycket speciellt det här faktiskt. Ja. Mycket, mycket, mycket speciellt. Ja, det är mycket med krig nu och det är mycket med stål. Om eh, kriget kommer då uppträder svenska soldater självklart enligt krigs alla lagar, eller? Faktum är att utbildningsläget hos Försvarsmaktens personal brister på alla nivåer. Utan kunskap är risken stor att våra förband begår förbrytelser och bidrar till fler civila offer, skriver Christer Vidin, Försvarsmaktens företrädare för utbildning i folkrätt. Och det behöver vi läsa för att Ja, hälsa! Då läser du på. Ja, precis. Jag läser sjölagen här. Nästan dagligen hör vi i medierapporteringen från Ukraina anklagelser om krigsbrott efter ryska anfall mot civilbefolkningen och civil egendom. Även i konflikten mellan Israel och Hamas framförs anklagelser om gångna krigsbrott. Framförallt Israels attacker mot Gaza och här i det sammanhanget så finns ju det här med förbrytartribunaler och såna här grejer. Och vilka som accepterar det här, av vilken anledning och så vidare. Och här får man inte vara så, liksom, så naiv som man är som svensk och tro att det svenska rättssystemet är gjort för att skydda befolkningen. För så är det inte. Nej, den får skydda sig själv. Så är det. Mm. Västerländska förklaringar är att Ryssland inte utbildar på det som i dagligt tal brukar benämnas folkrätt och krigets lagar eller tar hänsyn till dem. Krigets lagar är ju någonting mycket, mycket, mycket speciellt. Alltså det är lite som frihandelsavtalet, det bottniska handelstvånget om man säger som så. Ja. Eh, något som också öben nämnde vid Folk och Försvars i Sälen i januari. Då han talade om den ryska krigsföringens ignorans vad gäller människoliv, civil infrastruktur och krigets lagar. Eh, ja, legoknäkteri eh, hör ju inte dit alls, så jag vet inte. Vem är det som har tagit dit flest legoknäkter? Vad har ju I Sverige? Har de folk där? Och de betalar Svenska staten lön för att de ska kriga där eller hur fan funkar det där? Eller är det legoknektar betalda av Kolomojski kanske eller vem? Ja. Pengar som svart svarta pengar som tvättas via banker och såna här grejer. Kan det vara det? Ja, men vet ju inte alltså. Ja. Verkligheten är nu den i alla fall att Försvarsmaktens utbildningar i folkrätt pekar på stora återkommande brister. Brister som har uppmärksammats under många år. Detta ledde till att Försvarsmaktens ledningsförband Högkvarteret eh, ja, redan 2010 beslutade om att skapa en funktionsledande enhet som leder utbildningen i folkrätt. Ännu idag är inte denna enhet inrättad. Och, och det kan man väl säga då först och sist att och, tänk vad konstigt. Jag vet att jag tänte någon jävla skatterätt någon gång dagen innan den stora skatteomläggningen. Det satte sina spår i själen förmodar mm. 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 jag. Mm. Jag blev inte mer entusiastisk till. Ja, jag trodde ju faktiskt i min enfald att det där ställer de ju in nu. Liksom. Det kan du fan glömma liksom. Ja, men du vet, vet du. Ja, det enda som har hänt på 14 år i alla fall är att Försvarsmakten tillsatt en person i hela myndigheten som jobbar heltid med folkrättsutbildningsfrågor. Inte mot dem, men i alla fall. Han jobbar själv i alla fall. Men hela ansvarsfrågan för det här leds fortfarande otydligt, minst sagt. Alltså. Bristerna i utbildningarna omfattar alla personalgrupper, såväl värnpliktiga som officerare och civilanställda. Varje år sker en uppföljning som sammanställs i en rapport av hur Försvarsmakten utbildar om folkrätt. Dessa genomgångar vågar visa på stora brister i innehåll och omfattning i förhållande till bestämmelser och krav som finns. Bristerna omfattar alla personalgrupper såväl som värnpliktiga som officerare och civilanställda med, med utbildning menas alltså såväl teoretisk utbildning som praktiska övningar. Och när det inte utbildas eller övas så blir det också personalens kunskaper inom området begränsade. I de här sammanhangen måste man ju någonstans också väga in då att det här med ekonomi är ingen obetydlig del, alltså det här med krigets ekonomi och, och vad är krigsekonomiskt fördelaktigt och inte. Och, och, och utan att utveckla det åt det hållet som Connett tänker ut, så vill vi bakåt istället så här och tänker då så här men och om, om det här tillväxtkravet skapas av det här betalningsmedels natur och karaktär, då då, med enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som principvärde. Då är det väl märkligt då att man inte tar hänsyn till det i den här typen av hantering. Jag menar, det kanske blir ovillkorligt så att ekonomin styr till att skapa ett visst utvecklingsförlopp så här. Det kanske blir ovillkorligt? Det kanske blir det ja. ja. Kanske, ja. Så och, och man om, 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 om man då tittar på den här, det har inte blivit något på 14 år. Nej, det är truffande <laughs> Alla är inte lika korkade som eh, på Stockholms universitet. Nej, men vi ska ha den här ändå. Liksom. Ja, men mm. det, är ju, det gäller ju inte imorgon. Uh. Ja, det spelar ingen roll. Nej. Ja. <laughs> ja, oh. oh, välkommen till Sverige. Ja, oh. Ja. Oh. Oh. Och, och Risken är så alltså stor att svenska förband begår krigsbrott. Inte medvetet utan för att vi har en alldeles för dålig utbildning med vad som är tillåtet. Mm. När vi inte heller övar folkrätt så lär vi oss inte vad som behöver tas hänsyn till och förstår inte hur man borde agera. Uppföljning efter olika övningar visar också att det är vanligt förekommande med beslut att agerande som alltså strider mot krigets lagar. Och jag har redan pratat om krigslagar för att du skulle slippa det. Ja, att, att det är ungefär som frihandelsavtal som heter bottniskt Stång. Paradoxalt ju bara förnamnen när det kommer till krigslaget. Ja. Vilket jävla ord. Ja men precis. Mm. Ja. Och, brister i hänsyn att enbart rikta angrepp om militära mål och förståelsen för vad som är ett militärt mål och förståelsen för att militära mål därför och speciellt de som är så att säga illegala eller om vi tar legoknektiska till exempel mm. ofta maskerar sig som civila mål. Såklart, ja, brister i hänsyn är, är, då, är det att inte attackera civilbefolkningen och civil egendom och, och så vidare. Det här är ju liksom någonting som sätts i system och där blir det alltid en diskussion då såklart. Och Skrämmande i alla fall också hur flera svenska officerare resonerar under den stora försvarsövningen Aurora våren 23, så fanns folkrätten med i riktlinjerna för planeringen men kom sedan överhuvudtaget inte med i de centrala övningsmomenten. Alltså uteslöt man att det fanns ett övergripande behov av att ta hänsyn till det omgivande samhället. Eh, civilbefolkningen och civil egendom i den mån det övades så var det Lokala moment som inte hörde ihop med de övergripande målen. Ja, man kan säga så här att det här är som så mycket annat ingen paradgren i sammanhang Men frågan är om det ska vara det ens. Nej, det är en bra fråga. ja. Mm. mm. I det, här, I det här läget kanske vi ska vara jävligt tacksamma för att vi inte har en svineffektiv armé. <laughs> ja, så, så kan man ju säga, absolut. Alltså. I det här läget kanske vi ska vara djupt tacksamma för att Donald Trump säger att han älskar Sverige. Ja, ja men det ska man nog faktiskt vara. Mm. Mm. Ja. Och jag tror inte ens han ljuger riktigt. Jag har faktiskt den uppfattningen om Donald. Han gillar man, människor rent allmänt. Ja. Till och med svenskarna, faktiskt. ja, ja. Att gilla ett land är ju inte svårt, Vad ett land har aldrig gjort med någonting. Det varit människor mm. har alltid varit något annat. Och Svenska Dagbladet slog ju upp häromdagen att han hotade NATO-länder med Ryssland. Alltså han sa att Ryssland kan kunde göra vad fan de ville med det var något som inte betalar. Och nu säger han att han älskar Sverige. Ja, men vi behöver ju inte ens gå med i Nato, vi har ju de här avtalen och det räcker ju långt det. Mm. Det är faktiskt bättre, det blir nog billigare med bara avtalen när man går med i Nato. Ja, För Nato precis. kommer ju med en prislapp. Ja. Men andra tiden har du pyntat så har du ju också då rätt att ställa krav. Mm. Ja. ja, det är speciellt alltså. Mycket, mycket speciellt nu. Där. Och så kommer vi ännu mer in på de här konstigheterna nu. Ja, vad ska man säga. Och, och... Visst är det ganska rätt som beskrivs i den här artikeln men det blir alldeles uppenbart att det handlar om färgblinda människor som ska beskriva färgpaletter för helblinda. Det blir inget lätt alls det här alltså. Det blir helt fel alltså. Och man kan i det här säga då att den neuromuskulära intelligensen är en förmåga som kan tränas upp och att det eh, kan inte någon förklara utan erfarenheten av de upplevelsebaserade sambanden mellan synergister och antagonisters aktivering genom en rörelse, alltså muskler som eller aktiveras synergistiskt och uh, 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 antagonistiskt. För, ja, för att stabilisera rörelsebanan då i förhållande till en belastning. Då, eller vad det för någonting. ja, Sådär. Och det här kan ingen förklara som vi inte har upplevt det här. Det finns inte en möjlighet. Det finns inte en möjlighet att bara Nej, förklara, det... förklara det i brödtext. Utan en praktik någonstans. Ja, och det gäller väl egentligen alla upplevelser som bygger på en praktik. Ja, och eh, svårare att få muskler redan vid 40. Och, och det är, beror ju naturligtvis på då om man har då ett, ja, det är det neuromuskulära liksom, Top notch, men det är det ju aldrig, det har ju inte hänt på hela jordens aldrig historia. Funnits. Det har ju funnits sådana som Kareli men det är ju väldigt fåtal exemplar alltså. Mm. Och dit behöver inga docenter på eh, ja, Karolinska institutet räkna sig på långa vägar. Så alltså, då kan jag säga så har man inte ens gjort 400 knäböj, då ska man nog inte anmäla sig till den gruppen och tycka till en massa saker. Då har man lidit för lite helt enkelt. Det är bara så liksom. <laughs> det krävs mer lidande. Ja, har man inte, begripit, man har har man inte begripit mer av att stabilisera leder än att man inte klarar av uh. det. Då, då får man ligga lågt där. Va? Man kan mm. komma på det där, men, men att tro att man är fullkomligt som man ska köra. Nej det tror jag man ska låta bli alltså. Ja hur som helst med åldern blir det efterhand svårare att bygga muskler när den så kallade anabola resistensen sätter in. Alltså det, det vill säga Ja, syntetiseringen av protein, eller proteinsyntesen då minskar då eftersom nedbrytningsfunktionerna minskar då eller ja, nedbrytningsenzymet. En ja. Ja, ja, nedbrytnings mm. ja, men det här hjälper till alltså. Och, ja, och det, här, det här förstör för den neuromuskulära intelligensen, alltså de här, mm. när vi inte så att säga, ersätter i tillräcklig omfattning och det faller sämst ut då, i, upp i, i bröstryggen alltså och, och därifrån går, strålar sedan allt elände ut helt enkelt. Ja. Det vill säga kroppen svarar alltså sämre och sämre på muskelbyggande stimulans som träning. Det är oklart exakt när denna process inleds. Man kan ju säga att det var vid 37 år ungefär så som man är toppnotch men sen så faller det i alla fall. Men, men troligtvis redan i 40-50 års åldern då. Om du har börjat bygga muskler i ung ålder har du antagligen byggt upp muskelceller som kan bli ännu större än om du börjar träna senare. Men de flesta har ju inte som mål att få jättestora muskler som tränar för hälsoeffekterna och styrkan, säger Tommy Lundberg. Nervsystemet blir bättre, säger Jessica Norbo– som är doktor i fysiologi och forskare vid KI. Hon ger ytterligare en ledtråd till att vi i början kan märka stor effekt av träningen var efter den planas. Utan av handlar om våra neuromuskulära förbindelser. Nu har alltså begreppet neuromuskulär mm. kommit in i dagstidningarna. Det måste vara alltså, första gången jag sett det är Det är första gången jag sett det också. Jag har inte... Du har fan letat <regud> noggrannare än Ja det kan du tro att jag har alltså. <rätsel> har inte du sett det innan? Nej, <rätsel> nej. Det var som fan alltså. Ja, mm. ja jag vågar påstå att jag väldigt tidigt just med det begreppet alltså. Mm. Alltså det vill säga då område där rörelse, nerver och muskelceller kommunicerar med varandra och att dessa kan utvecklas snabbt i ett tidigt skede av träningen. Och det, det kan alltså ske senare. så Det är ju liksom inte riktigt sant det där. Det klarar ju, man klarar alltså av att utveckla alltså den här neuromuskulära intelligensen, den klarar man av att utveckla äldre. Så det är där själva brottpunkten sitter, det är där inflektionspunkten, det är där man måste sätta in insatserna. Alltså. Det, det där med liksom att eh, kunna trycka 200 i bänk så där, det, men inte klara av att stabilisera 100 i rörelsebanan. Det, det blir ju lite så lite töntigt. Ja. Så där. Alltså, man såg du inte det klippet på honnen jag tror det var en tysk dam, va? hon var 93 tror jag. Ja just det, den där På så. en jävla bar ja Ja, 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 ja. Som är, som är, Herregud, hon är fan över 30 år. Jag hade inte klarat av det. Jag hade mm. det. Det, känns mm. det där är bra. Ja. Och det, det visar ju vad som är möjligt. Mm. Och om du inte har tränat tidigare och börjar träna blir ditt nervsystem bättre och bättre på att koordinera signaler till musklerna. Och Vilket gör att många tidigt upplever en ganska stor skjuts och stört eller styrkeökning. När de här banorna etablerar sig kan det upplevas som en platå, säger Jessica Norborn som inte begriper ett skit om träning och vinklar. Hon vet ingenting om lårbensrotationer och överarmsbenets rotation till exempel. Det verkar inte så. För är det så att hon tror att han har fixat alla jävla vinklar som finns och är precis genomtränad överallt. Ja, men lycka till! Då är hon Alexander Karelin 2 ungefär om vi ska göra en jämförelse. Ah, det händer inte alltså. Variera träningen om man känner, känner att träningen slutar i effekt rekommenderar Jessica då att man ser över sitt träningsupplägg. Man, man kan säga så här att ja, det, det är sant att träningsupplägget är viktigt då. Men, men, men framförallt i den meningen att man ska tänka på att det handlar om att stabilisera rörelsebanor hela tiden. Hela, hela, hela tiden. Mm. Och det är där de stora vinsterna finns att göra liksom. Det är därför jag liksom bara pumpar ut sådana här mongoövningar. Liksom, ja, konstiga grejer liksom. Det, det som, för, du... som för övrigt ligger på bloggen. Här och, ja, ja. ja nu, nu är det tre stycken poster. Ja, ja. Man söker på skuldror på bloggen. Då ja. hittar man massa mongoövningar. Ja, ja. Ja, man... Du kan fundera på om du alltid gör saker på samma sätt och om du kan byta ut övningar, sen handlar det om hur mycket du faktiskt har i när du tränar. Ja, yeah. man ska väl säga så här. Hur, alltså, träningsbörda är en sak till exempel och intensitet är en annan. Men, men man kanske ska, alltså, vissa kanske inte riktigt utmanar eh, sin styrka och, om du alltid går på samma gruppträningspass. Men då har vi klivit bort ifrån det här viktiga, alltså när man börjar snacka om gruppträningspass. Kanske du ska göra något annat istället, säger Jessica Norrbom. Man kan väl säga så här att det här med att lära sig att spänna sina muskler, det är inte, det är inte så dåligt som man tror. Alltså, så att man vet vilka muskler man ska använda för att göra vad. alltså. Det, det är mycket bättre än man tror faktiskt, nästan alltid. Men du men... Stefan Hawkins? Han är ju död nu. Men. Uh -uh. Ja, men typ alltså. Men han var ett och... lysande intellekt. Trots en helt igenkorkad kropp. Ja, han, ah, så... vi... Alltså, vi har nej, haft en nej, diskussion. Nej, man... så här, han har alltid känns lite AI för mig alltså. Ja, <laughs> oh, det där är en... Man kan väl säga som så jävla praktisk figur och ha om mm. man vill styra. Ja. ja, men var det. Mm. Ja. Ja, det är i alla fall så. Och eh, jaha, Ryssland kommenterar bytet av Ukrainas ÖB. Ja, mm, det gjorde de. Ja. Och de tror inte att det är en faktor som förändrar kursen för den särskilda militäroperationen helt enkelt. Nej men det var ju konstigt. Ja, kanske är det till och med som du skriver att det är kanske tvärtom stadsfäster kursen. <laughs> Så skulle det ju <laughs> faktiskt kunna vara. Ja man vet ju inte. Nej det gör man inte. Det gör man sannerligen Nej. inte. Nej. Jag, tror, ja. jag tycker du ska döpa om de här mysen, och ska hitta. man vet ju inte. <laughs> Nej vad, vad heter de då? Vad säger de att de, deras heter? Ja, ja Karlskogadamerna, vi, ja, vi, ja, vi, vi bara undrar. Ja, ja, vi bara undrar ja, Vi undrar ju en hel del vi också. Alltså. Ja, det gör vi. Ja. Absolut. Ja. Och Upptrappningsretoriken står ju som spöna i backen som sagt och ja. Ryssland kan ha skapat kapacitet att angripa Nato fortare än omvärlden förstått. Det uppgav Danmarks försvarsminister Troels Lund Paulsen på fredagen. Det här är, en ny, inform... ja. Det här är en ny information, mm. säger han i intervjun med tidningen Jyllands-Posten. Dansk varning alltså, Nato kan angripas inom några år. Mm. Ja, jag vet inte. Han säger ju detta samtidigt som Putin precis har pratat med tacker och sagt att när vi är redo för förhandlingar. Det intrycket har jag också. Ja idag håller väl han upp då, något avtal där va? Putin. Putin? Ja, jo med eh, er, una, ett uh, ja, förhandlingsavtal som gjorts med Ukraina då, som jag tolkar Jag vet några om de har men sen sker ju Ukraina i det där då. Det förra ja, ja, det är ja. det gamla Minskavtalet. Ja, ja, jag vet inte om det ja. är det. men, det, det, ja. Ja, men, ja, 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 men Minsk-avtalet är äldre, alltså, så det, jag tror det här är ett ja, annat. Var alltså. ja. det det som Boris Johnson fick skulden för att förstört, som han blivit upprörd av kanske? Ja, kanske det, jag vet inte. Ja, vi, vill, jag vill kolla upp det. vi kommer ja. säkert prata om det på onsdag i så Ah, ja. Om Putin vinner i Ukraina finns det ingen garanti för att den ryska aggressionen inte sprider sig till andra länder, säger Jens Stoltenberg till den tyska tidningen Bild. vad det, tror jag. Bildt var det dessutom. Mm. Ja, vad ska ah, nej, vi säga? Sagt, nej, Vad fan ska man säga? Jag tror ah. att Putin säger att han är redo att förhandla. Ja. Ah. Ja. Ah. Stollemar och stolle med de andra de röstar för långvariga konflikter mm, och mm. decennier. Vem vill ha fred, den vill ha krig. krig. Ja, precis. Arktis nästa här när Ryssland röstar Bild på Xi Jinping, alltså. Vladimir Putin och underlivsporslinet. Oh, uh. Och ett flygplan. Ja, så precis förriktiva. alltså. Det där är ju speciellt. Ja, så det kan ju ingenting om. Uh. Ja. Och ja, då börjar inspelet för den st stora scenen då på den skandinaviska teatern. Det rullar dit det lutar. Ja, Det passa, skulle ja. man faktiskt kunna säga. Ja. Ja, faktiskt. Det är Arktis nästa oroshärd när Ryssland rustar. Budskapet från den ryska marinschefen var tydligt. Utvecklingen av militär närvaro i Arktis anses vara en nödvändig åtgärd för att möta hot mot Ryssland och trycka tillbaka andra länders aggressiva beteenden. Ja. Men vänta nu, var det inte precis i USA som lade på en miljon kvadratkilometer havsbotten där uppe i norr? Ja, Give or take liksom. Ja, ja, men ja. nej, bara så. Ja, ja, det ja. var så. Avräkningsfel. Liksom. <laughs> Avrund av av avrundningsfel, ja, precis. Ja, ja. ja, ja. Mm. Ja, men på tal om oros här uppe i... Ja. Jag undrar varför Ryssland röstar. Jag vet inte. Det kanske vi behöver rösta till det så att människor förstår. De kanske lyssnade på Donald? Ja, man vet ju inte. De verkar ju överens i så många sammanhang. Faktiskt. Framför allt för att de gillar fred. Men... Ja, vi får ja... Nej, jag vet inte. Det där är ju väldigt konstigt. Alltså. Och sen det här gänget som uttalar sig där. det är ju liksom... Ja, men då Nordeuropa chef för Atlantic Council? Är det någon som ska uttala sig sådana här? Snacka om larv i partsinlaga liksom. Ja, det var inte helt neutralt när det kommer från det hållet. Det kan de inte ens säga det... äh. ja. ja. Ja, det där vet jag inte. Det, det, det är ju liksom. Ja, det är nästan löjligt alltså. Är det inte det? Jo. No. Men ja. vad, vad, vad är det som inte är löjligt i det här jävla skådespelet? Som... Ja, det, det, det kan man fråga sig. Ja, det som inte är löjligt är naturligtvis det mänskliga lidandet. Man, ja. men, men liksom i presentationen... Ja. Är... Jag kan säga att det Hade det varit en film och jag var på biograf då hade jag lämnat, jag har gått därifrån. Ja. Ja. Så bra tycker jag Jag tycker han har varit för jävla dum. Helt enkelt. Ja. Vindkraftbolagen i Sverige har gjort en samlad förlust på 13,4 miljarder kronor. Det kunde väl ana oh, ja, det? det är alltså, gå så jävla konstigt. Mycket, mycket, mycket märkligt. Ja. Faktiskt. Vet Nej, jag det vet inte. Det är inte alltså, det här, ja. Den här gröna ekonomin och det här gröna stålet det är designat. Ja. Det, redan. det här landet ska inte ha mycket ekonomi när det... Nej. Nej, här ska börjas mycket från scratch. Det är mm. Mångt mycket. Och det, det, det behövs nog. Och Israeliska försvaret har hittat, hittat tunnlar under under Arvas högkvarter. Jättekonstigt. Mm, och, helt och, oväntat, och man, man påstår att Hamas använt utrymmet som rum för elförsörjning och militären bjöd in journalister under torsdag för att besöka tunnlarna och, och ja, närvar uppger att de inte haft kännedom om saken och säger att det krävs en självständig utredning som inte är möjlig att genomföra på grund av kriget. Vad är skillnaden på självständig och en oberoende utredning? Ja, det vet jag inte exakt. ja det var aldrig annan fråga. Mm. Ja. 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 Och så var det Vladimir Putin då igen. Ja. Alltså judo. Mm. Ja och eh, ja, sonen Alexander tävlade på danska öppna mästerskapen i... Med den äran får man väl säga. Ja eh, i eh, ja, U18 då. Eh, herrar då, eller yngre herrar och, och han är 16 och han vann där och det var en, ja det var folk från jättemånga nationer och så där. Så det var väldigt duktigt gjort av honom. Grattis Alexander! jag är ju! Ja, ja mm. verkligen. Och eh, ja, vi får väl se. Det där med judon verkar ju komma starkt internationellt. I, det är ju en stor sport runt om i världen. I olika där. sammanhang, ja faktiskt. Vi, och och Putin blev ju utesluten nu. Ja, så Ja, ja, så vi, nu har de alla chanser att växa så stor att han är där och... Ja, och, och precis. Och alltså. Exakt ja, alltså. Ja, ja. Och, och det visar ju så att eh, Khabib där, han, han sa ju att den, den sport han hade velat bli bäst med, i huvud taget och det var ljud judo. Och, för att det fanns då 167 länder med i internationella förbundet. Det är väldigt, väldigt mycket naturligtvis. Men det är, inte, är, som, det är inte, inte som skidskytte där det finns fem. Liksom. Nej, och det är men, inte som Ericsson där det finns 184. Det är fler. Ja, men det är också vanligt att de har telefoner överallt numera. Det kan man säga. Men jag vet inte någon sport det är 184. Liksom I fotboll tror jag inte eller jag har ingen som helst uppfattning om det. Men jag, nej, jag kan mycket väl tänka mig att 184 länder Det, det är fan svårslaget. Nej, 167, vad fan det var. Eller 167 skit, ja, ja, då. Men ja, alltså, det, det, det kan inte vara så lätt. Liksom. Nej, nej, det tror jag inte. Det finns ju inte. Finns... Biljard kanske? Jag vet inte. Bordtennis kanske. Jag vet inte vad det kan vara för någonting. Men... Nej, ja, ja, nej, ja. Ja. Så mitt sportintresse har ju alltid varit hyfsat begränsat. <laughs> ja ja, ja, ja. Och Erik Prins, han med mm. Academia eller Blackwater? Ja, jag vet inte. Och Han är kompis med Donald Trump. Det är han ju. Det är han. Ja, undrar om han håller på med någon slags uh, teater? Det skulle man kunna misstänka honom för. Ja, faktiskt. Alltså, det det minst De ska det. Ja, tycker att USA ska kolonisera länder som inte kan klara av att styra sig själva, inklusive hela Afrika. Ja, faktiskt. Mm. Han måste vara dum i huvudet. Tur att inte Sverige ligger i ja, För då älskar Donald Trump Sverige. Det blir inte bra. Alltså. Nej, han kommer kolonisera. Ja, det är kanske är därför han ska ha den här... Ja, propositionen. vi får väl se. Ja, vi får se det. Det. Men alltså, nu, det, om det såg ut så att vi trodde det tidigare så tror vi i alla fall inte det mindre idag. Så kan, så kan man säga. säga. Absolut, ja. Absolut. Ja. Mm. Jag vet inte, det, lirade, det där lirar alla ganska bra med den här artikel 74? Ja det gör väl det va? Ja, det tror jag. faktiskt. Mm. Mm. Han, är, han är väldigt rak i sin mm. leverans. Nato vill inte ha krig med Ryssland, för vi måste förbereda oss på en konfrontation som kan pågå i decennier, säger Natos generalsekreterare Jens Stoltenberg till Vältam Sontag. Vi var inne på det här nyss alltså. Och, och igår hävdar han motsatsen. <laughs> ja, nej jag vet inte. Uh, han framstår mer och mer som en renodlad skådespelare. Uh, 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 om, om man inte är det så ja, det är bara att uh, det bara beklagligt och synd om man, det är. Uh. Ja, Men, och Sean Strickland och eh, Donald Trump de boxas lite. Uh, jag vet inte vem Strickland är. Ja, och Han brukar sitta och, och prata om eh, ja. Det är bra med HBGTL och sådana grejer. <laughs> okay. ja. Han är entusiastisk. Liksom. Han ser ut att Nej, ja, Jag, jag känner faktiskt inte ja. Ja, med honom. Han är, han är rolig faktiskt. Alltså. Ja. Okay. Mm. Mm. Ja. ja, och som sagt, Stephen Hawking, Jag vet, inte vi skiter i det där, helt enkelt. Han <laughs> <laughs> <Ja, men laughs> är lite tjejbacka. <laughs> <laughs> Alltså den videon när han sitter och grymtar och den här blonda killen står jämte. Han har fan inte grymtat färdigt för han klockrent talar om exakt vad han sa. Ja så jävla kombat. dumt. Är... Men alltså. Man... va? Vad är ja, det jag ser? Ja, ja, ja. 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 Och Volvo, står ens i några av bolagen som räknar med varsel. Vi kan säga att de har Investor-anknytning alltså. Mm. Volvo, Sandvik och Ericsson också ja. ja. Ja, som så, industrislakten stod det i mm. media, ja. och börjas över mm. Sverige nu. Ja. Hand i hand med banksystemets utveckling. Självgodheten kan straffa Sverige hårt, jag vet inte vad du tycker? Ja, låter nej, som... nej, nej, kan jag inte tänka mig. Har det är med självbildsrevisionen att göra? Ja. Vadå vi, vi har ingen självgodhet i nej. Sverige? Hade vi haft det så hade det haft med självdistribution att göra. Med. Absolut. Ja, ja. Men vi har ingen självgodhet. Det, det är så. Sverige stoltserar med att ett av världens minst korrupta länder nämligen. Ja, när maffian väl kommer i det nackdel. Ja, men nu, nu, det tror jag han har missförstått i alla fall. Det, att den skulle den komma på något vis. Okej. Okay. Ja, ja. vi, vi, vi får läsa och se vad han säger. Alltså, många korruptionsskandaler mm. i Sverige har historiskt blottlagts av journalister, Expressens grävreporter. Daniel Olsson har exempelvis gjort en rad avslöjanden om kommunala bolag i Göteborg. Detta är en krönika från Expressens ledarredaktion. Och den politiska hållningen är liberal, hur man håller då, det vet jag inte. Bertil Torekull så jag i början, Ja. Ska han börja så, så börjar jag med Bertil Tormier. Ja, Korruptionsrisken ökar, Sverige är dåligt rustat att han hantera det hotet. På fredagen växte åtal i en stor muthärva som utreds av Riksenheten mot korruption. Flera anställda på Statens institutionsstyrelse och Ystads kommun har låtit sig bjudas av företrädare för Securitas, hävdar åklagaren. Det är så korruptionen i Sverige ofta ser ut. Politiker som håller ihop på stadshotell, tjänstemän som tar emot konservbiljetter eller byggchefen som får sin uppfart asfalterad. Korruptionsexperten Louise Brown har träffat träffande döpfenomenet till folkhemskorruption. Vi var ju på, på henne i, i förra myset där. Uh, det kostar skattebetalarna pengar och kan skada förtroende för det offentliga, men är knappast systemhotande. Men när den organiserade brottsligheten nu blir ut i Sverige kommer den också med en mer aggressiv typ av korruption. Det rör sig inte längre bara om säljare som är kompisar med offentliga inköpare. Nu handlar det även om aktörer med stora ekonomiska resurser och stort våldskapital och så försöker påverka myndigheter och företag med utpressning, hot och rena mutor. Tyvärr är det i Sverige mycket illa röst för den här typen av hot. Ett första problem är att den svenska självbilden. Det finns en utbredd uppfattning om att Sverige inte har så stora problem med korruption och att frågan därför inte heller är så viktig. I många andra länder är det till exempel krav på att företag som deltar i offentliga upphandlingar och arbetar förebyggande mot korruption. Sådana regler saknas i Sverige. Det vittnar om en svensk självgodhet. Det återspeglar också i straffrätten. OECD har återkommande kritiserat Sverige för, för allt för slappa korruptionslagar. Ett typexempel är turerna kring upphandlingen av IT-systemet. Vårdexpressen i Skåne och Västra Götaland här om året. Där kom chefen som mutade och tjänstemannen som lät sig mutas till slut undan med villkorliga domar och noll kronor i skadestånd. Domen visar det att, ja, domen visar att det i praktiken är straffrit att ligga offentliga upphandlingar. Det beaktas nämligen inte som betraktas nämligen inte som myndighetsutövning menar Olle Lundin professor i förvaltningsrätt vid Uppsala universitet. Kommunsektorn är också en svag punkt. Kommunallagen har sina rötter från 1860-talet och kommuner styrs därför fortfarande som mindre föreningar trots att de hanterar miljardbelopp. Revisionen sköts av lekmannarevisorer som kan avsättas av politiker och till skillnad från många andra länder förtroendevalda beslut också i enskilda ärenden som bygglov och det ökar risken för korruption, anser Lundin. Olle Lundin. Eh, ja dagspre Dagspressens svagare ekonomi är ytterligare ett problem. Många korruptionsskandaler i Sverige har historiskt blottlagts av journalister. Alltså. Ja, jag vet inte om man, vad ska man säga? Det som trots allt gräver i idearerna möter dessutom ett större motstånd från tjänstemän. Det har spridits en tystnadskultur där vissa hellre bryter mot grundlagen och raderar handlingar än lämnar ut känsliga dokument, säger Lundin. Men ett hoppfullt tecken är trots allt att ja, den systemhotande brottsligheten börjar få större uppmärksamhet i Sverige. Fortfarande talar många visserligen om otillbörlig påverkan eh, ja, än om korruption. Det är, om det, alltså, ja. det är ju mer bekvämt att placera problemet utanför institutionerna än att medge att det faktiskt går, inte går att lita på alla tjänstemän i Sverige. Eh, men bara det senaste året har Kriminalvården modigt erkänt att man har problem med infiltration. Regeringen har att man inte vågar placera den nya utbetalningsmyndigheten i Södertälje och Advokatsamfundet har åtminstone påbörjat arbetet med att stärka skyddet mot gangsteradvokater. Ja, det får man väl kanske tänka sig att det får räcka med att påbörja det. För det går ju inte att sparka ut alla på en gång. Det tror jag inte. Det blir ju knulligt. Ja, Regeringen tycks också ha vaknat och insett de enorma risker som korruptionen innebär. I den nya strategin mot organiserad brottslighet varnar man uttryckligen myndigheterna och kommuner för kriminella infiltratörer. Man vill att Sverige ska gå med i den Europeiska åklagarmyndigheten som bekämpar korruption och bedrägerier med EU-medel. Fem år efter alla andra civiliserade länder i Europa och efter att dåvarande inrikesminister Anders Ygeman försvagat myndigheternas, myndighetens befogenheter i förhandlingarna. Ja. Och i veckan tillsatte man ja, en utredning, hans fru där Elisabeth vet en del om alkoholtillstånd kan jag berätta. Och i, i veckan tillsatte man en utredning för att se över lagstiftningen kring korruptionsbrott och öka möjligheten att döma tjänstemän för tjänstefel. Det, det beslutet som hon fattade, den som kom med det ifrån Tjänstemannas sidan, tjänstemannas sidan åkte dit för korruptionen men det var ju tur att inte Elisabet Ygeman var inblandad i det då. Riktig mm. ja Ja det är verkligen på tiden. Den senaste skärpningen av lagstiftningen gjordes för 12 år sedan, men de utökningar som gjordes då har inte lett till ett enda fällande dom, enligt Louise Brown. Med regeringens utredning kan Sverige börja närma sig internationell standard på området. Kan börja närma sig, är alltså begreppet. Ja, Men det behöver göras ännu mer. Vi säger jaså, verkligen? Ja. För ett par veckor sedan skrev jag om tech-entreprenörens Jens Nylander som försöker digitalisera alla offentliga inköp och göra dem sökbara i öppen databas. Det initiativet skulle kunna bli ett kraftigt verktyg mot korruption. Tänk, jag tror faktiskt att AI som sådan skulle kunna konstruera de här verktygen och redan skulle kunna ha gjort allt det här faktiskt. Det är mm. det sista ja, jag skulle ja. redan kunna ha gjort det här, faktiskt. Men man vet ju aldrig. Det vet man inte. Nej, nej, nej. nej, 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 nej. nej, nej. Ja. Aldrig ja, men framför allt ja, behöver myndigheter, och kommuner och företag på egen hand se till att jobba förebyggande mot korruption. Det inkluderar att identifiera risker även hos de anställda. För måltavlorna är fler än man tror. Den organiserade brottsligheten är experter på att nosa upp sårbarheter. Därför behöver chefer också våga gräva i jobbiga frågeställningar som vilka anställda som har kriminella i familjen och vilka som kan ha stora skulder eller lida av spelberoende. Ja, sådana åtgärder kommer säkert att kritiseras för att hota integriteten. Ja, Ja. klart. Men det där är ju liksom, vad ska man säga, ja det är ungefär som det här med målvakter. Man tar ju inte någon i bolagssammanhang alltså. Man tar ju inte någon som liksom slår tvärnit på första slagningen. Det gör man ju inte. Av någon anledning. Av någon anledning. <laughs> ja. Kanske fler kommer, alltså. Ja, ja. <laughs> det ger sig. Ja, det ger sig, ja precis. Alltså. Eller som David Nysson skriver, Daniel Olsson, mannen med rosthål i spaden, grevet ja. uteblev. Ja. Amerikanerna är allt mer positiva till Putin och ja, det sa ju vi Konstigt. tidigt att det skulle ta i fredags eller om vi sa det redan i torsdags eller onsdags. Jag kommer inte ihåg, men vi vill det i alla fall in, innan det där kom fram. Så, fall, så fort det blev känt att de skulle prata så var det ju mm, ganska mm. given ja. slutsats. Va? Ja, precis. Ja. Så det... ja. Och jag har fått lite frågor hur det kom så att vi visste det, men det var inte så svårt att räkna ut faktiskt som man kunde tro. Faktiskt. Ja, ja jag tycker inte <laughs> Nej, nej, fan. Så där. Mm. Och Russofobi och sinofobi är inkomstkällan för det amerikanska militärindustriella komplexet. Sinofobi det är ju kinesofobi, då, alltså. men det är inte mm. riktigt sant. för det, det, det är nog mera muslimofobi eller islamofobi. Ja, uh, så Det är inkomstkällan för det globala militärindustriella komplexet. Mm. Även om för all del finns en hel del kontrollerade kineser, men de är kontrollerade av den djupa staten. Mm. Sådär. Och, och därför blir hela den här artikeln lite sådär. Mm. Ja, alla, alla, alla sådana här artiklar, så, så fort inte djupa staten är med som en faktor i så, så blir det mm. lite skevt, det skevar och det, det, det är så. Ja. Mm. Ja, nej, ja, det, det där är, är helt som det är. Och Jimmy Åkesson Ja jag vet inte. Han är the real deal alltså. Så är det bara. Ja, inte. It's man. Och det det med det sagt att jag menar inte att han är som Evander Holyfield. För det är det han inte. Ja. Skulle Jimmy få örat av bitet av Mike Tyson då hade han börjat grina. Ja just jag Namnet ringde. Hollywood ah, ja. Det var han som fick örat jag. Mm. Ja. ja. Nej Då, då. Om någon bit Åkesson i örat så kommer han lägga sig ner. Ja. I lås in gängkriminella utan brottsmisstanke. Ja. Och, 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 Då kan han börja med det. Jag ja. han fängsla, fängsla och utvisa. Punktmarkera islamisterna och lås in gängkriminella utan uh, brottsmisstanke. Uh, ja, jag vet jag inte vad, in på, vad ska man tolka det. Kontor. Han vill verkligen inte uh, vara kvar i det här alltså. Spelar inte så mycket roll vad han vill eller inte vill längre faktiskt. <här> Aha, det där... Ja, jag vet ja Vi, vet om inte vi får han som statsminister till slut. Den här befolkningen har verkligen gjort så förtjänt. Jo, men alltså det säger jag inget om. Alltså, så kan det ju bli. Alltså, men, men en sak är i alla fall helt säkert att SD är en tom kartong alltså. Mm. Det, där, det där är ingen nivå. På, på, ja men du kan ju tänka, men, alltså, vi, tänk själva, är det, vi då? Men, ja, men, det gör inget. Men, men det var inte det som var poängen i det här, utan man, det här finns en klar poäng att göra. Och, och, och det är den poängen, dels säger med att han aldrig skulle till, till, samarbeta med Ryssland, det, och det får ju han tycka om han vill. Men om man nu tänker sig då så att säga, vad är rimligt alltså i verkligheten? Då kan man ju tänka sig att Karl som verkar vara en rimlig människa, en resonabel mm. människa. Ja, alltså, som, Putin, som Putin faktiskt. faktiskt ja. och om man tänker sig då att det fanns en svensk journalist eller motsvarande då, som skulle ställa frågor och, och Jimmy skulle förklara och så skulle han hålla liksom en, en halvtimmes anförande. Du menar om Jimmie eller någon annan svensk politiker skulle kunna göra som alltså både Donald Trump och Putin och Erdogan. Se mm. också vad, den här, vad är. det verkar kapabla det? Det vill säga svåra på frågor och utan manus. Och... Ja. Nej det kan inte impa. Nej. Nej men det är liksom inte den kalibern helt enkelt. Det... Han, han måste ha ett manus. Jag vet inte om vi har haft någon i det här landet som Palma, alltså. Säga borde du vill om Palme, men prata med Han började inte mycket manus. Han var inte så pigg på varken manus eller regi. När jag mm. tänker på det, finns det någon politiker jag kan tänka mig? Som liksom kan... Nej, nej, så, nej, nej. nej, nej. nej, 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 nej. Ja. Det kommer inte upp någon. Ja visste du då att ett kanonprov på Yamato vägde mer än en hel jävla flätsjägare? alltså? Ja, ja, fan det lärde jag mig tre års ålder. Ja, nice. Mm. Jo, jag körde dem som godnattsagor på mig. Ska bara se? Att... Nej, min käre vän, jag hade ingen aning om <laughs> dessa pangpang-grejer innan jag träffade uh -huh. Och jag har fortfarande inte så mycket aning om det så alltså. men... Ja. Detaljerna så där det är jag dålig på men jag har en hyfsat övergripande bild. Ja, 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 ja. ja fantastiskt skulle jag vilja säga. Mm. Och eh, ja. ja, ja amerikanerna kom ju alltså ganska så uppenbarligen och... Ja, ja, fan det var ju en senator som direkt efter ja. intervjun uppmanar till fredssamtal. Han ja. såg den intervjun tyckte nu får vi fan snacka det. Ja. Ja. Och vad, vad är det för dåligt med det? Ja, regeringen och Sverigedemokraterna säger nej till s-förslaget om att ställa ut statliga kreditgarantier i svensk försvarsindustri för att öka produktionen av ammunition till Ukraina. Ja. Det var för jävligt det. Ja. ja. Säger Hultqvist. Ja. ja. Men samtidigt så hade vi en, en jättelång artikel i, ja vad nu det var för en tidning, det kommer jag inte ihåg faktiskt. Men om äh, just äh, ammunitionstillverkning i Karlskoga. Ja, just det, den där såg jag, men det är namn namn Ja, det var Nammo, det var det, Idén mm, var ja, det. Och det där blandat så ska ju någon ukrainare ha uttryckt någon någonting Att någonting Att ofta så vinner ju de som har mest ammunition. Då, och då tänkte jag, om oh, fan måste mm. de inte ha folk som kan fyra av den här också? Eller det räcker och, bara att ha mycket uh, ammunition. Så landar den i målet med full effekt hela tiden. Liksom. Mm. Mm. Oh, ja muterade vargar i Tjernobyl i alla fall resistenta mot cancer. Mm. Det är du, tanken så. Ja. Mm. Mm. Ja. Och inga äggstrån har man utvecklat heller? Nej, äh, ja. jag vet inte. Det var konstigt alltså. Det är konstigt. Det ja. är mycket som är ja. konstigt med den med radioaktivitet och strålning och kärnkraft. Ja, jättekonstigt. Och... Ja. Faktiskt. Ja. Ja. Och när kommer Taki Karlsson släppa intervjun då? Med Assange? Intervju, intervju. Han fick ju inte lov att ha med. Han var ju och på alltså, stod på fängelse för några månader sedan. man fick ju inte ha med sig någon utrustning in. Men nej, nej, sidan nej, så, nej. Det finns ju tekniska grejer i som är så små och så fan. Om vi bortse från det. Han har nog minnen. Han kommer nog ja. I en ja. stund då det. kan bra. han göra det för, i alla fall. Annars ja, så det. kan det ju vara. Så. Ja. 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 Och sen träffade vi han Snowden i Ryssland fick vi höra. Ja. Vi fick också höra att det var ingen intervju heller heller. Nej. <laughs> Men oh, han kanske förmedlar något till han vet. Ja, det vet man ju inte. Nej. Det är... ja. Ett brev? Nej, det tror att. Och för att hylla Arne Ljungqvist tokdopad X-stjärna slå Världsgård i simning alltså. Och jag kommer dopa mig till Max. Mm. Ja. Tänk om han inte ens blir sjuk då? Då är det illa vet du. Han borde ju fan dö på stört egentligen. Om man nu Max dopar sig. Ja. Nej, jag, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, det blir Faktiskt. bra det där. Ja, ja, visst så ja. kan man säga. Det blir bra det där alltså. Ja, och så den gamla nazister som blir... Ja, ja. Ja, ja det där är... Jag menar, kom igen. Den som inte känner till Operation Paperclip ännu börjar. ju... Ja. ja. Och polisens råd om man blir utpressad ska man inte betala, tänka så är det... Bra, Bra råd. Ja. Faktiskt. Oh. Det gäller, gäller det med kronofogde och inkasso och sånt också? Nej? För det är fan rena utpressningen. Jag oh, är oh. <laughs> ah, ledsen, snuten har sagt att jag ska pynta. Ja, oh. USS Nevada, BB 36, presidentvalet. Mm. Mm. Faktiskt. Och mejl oh, oh, fraud study, finds Trump. Almost certainly one in 2020. Oh. Oh, det, oh. det går bara närmare och närmare. Är det. Det går, en så. annan mm. intressant grej det är det här med Karls Krona, varvets nya ytstridsfartyg. Alltså. Det här tycker jag var konstigt. Och, och, det visar mm. sig att amerikanska mm. marinen har ett antal korvetter. Där, förstår du. Mm. Och, och, De här korvetterna är, lustigt nog förstår du, också jättekonstigt. Alltså en svensk visby korvetten väger 600 ton, den här väger 3500 ton. Den är, lite, den är 115 meter lång alltså och går fyra meter. Och den har liksom, verkar ha väldigt starkt Motor? Ja, sådär alltså gasturbiner och sådär. Och så. och, och, ja, så, ja, 47 knop? Det är ganska mycket. <laughs> <laughs> Inte minst om man är över 100 meter lång och väger vad fan så. Ja, vad sa jag? 3, 3, 3500 ton. 3500 ton var mm. det. Är, det är fan ganska många knop på mm. yes. mm. och, och dessutom har de så praktiska -lednings ledningssystem. Det är Lockheed Martin och, och sånt där. Och sånt som är eh, känt kompatibelt förstår du. Det ja, jättekonstigt. Och, och du vet mm. de här är, är ju inte gamla. Alltså Det är ju det som är så fantastiskt konstigt. Mm. De, de är ju inte tio år fyllda än. Och, och nu ligger de liksom bara i, i, i någon malpåse helt plötsligt. Nya, fungerande. Svenska korvetter. Nej, amerikanska. Nej, de amerikanska var det. Ja, det är sådana som, som ser spacey ut också. Ja, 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 ja. Ser jä... lite sum, sumvaltiga ut eller? Ja, men lite sådär alltså. Andra linjer alltså. Är. Jättekonstigt alltså. Och, och ja, då skulle man ju köpa, du vet inte med produktions och definitionsfaser och såna grejer. Det tar ju en rätt så lång tid alltså. Och regeringen vill att FNV och Försvarsmakten ska köpa det som finns på hyllan. Commercial, off the shelf liksom. Ja, Förkortat Kots. Ja, dessutom vill eh, säkert marinen ha nya korvetter före som om vi skulle utveckla dem själva. FFV vill, vill inte nyutveckla system. Alltså. Var, varför då inte köpa fyra till sex, tio år gamla välbeprövade korvetter? En sån där är ju knappt inkörd på tio år. liksom mm. Med alla systemen. ja. Och det, den, ny, den typ av korvett som skulle vara aktuell är den så kallade Freedom Class, heter den. Du har delat några gånger nu. Ja, som US Navy har lagt i alltså. Det kan inte uteslutas att USA skulle sälja dessa för ett pris som skulle kunna ligga under FFVs bemyndigande på ja, vad är det, 700 miljoner kronor. Är ja, inte det är lite konstigt? Ja, tycker det verkar ganska praktiskt. Ja och, och ur ett rent förvaltningsperspektiv så är det ju jättebra. Exakt det! Jaså, jaha! jaha. <laughs> jaha. <laughs> ja ja Nytt... Men vad är det, men är det något du har postat? För jag ser inte Ja, jag har postat den så alltså. Nytt ytstridsfartyg. Nej, det är inte jag. Det är Ellis Billing som har gjort den faktiskt. Okej. Okay, ja, jag, jag hade han... sett om jag tog den där istället. Och så. Mm. Ja, här och nu. Alltså. Det... Bara plötsligt sådär. Det är en, i, två dagar sedan alltså. Mm. Ja. Är inte, inte det praktiskt? Jo, <laughs> absolut. Va? Absolut. Och vet inte, kanske Donald Trump bara vill hålla några medlems gap på några golfbanor så kanske vi kan få dem. You never know. <laughs> you never know liksom. no. Han kanske spelar Drottningholm. Alltså. Ja. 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 Men då, det finns en utslagsplats på sundvall för golfspelare. Ja, jag vet inte. Det där är ju väldigt speciellt. <laughs> ja. Det är mycket som är speciellt här i världen. Mm. Men var inte det lite festligt? Jo. Så här när så... Donald Trump älskar Sverige. Mm. Sådana där, där nålpengar är ju ingenting alltså. Nej, nej inte, inte, inte om man är kär. Nej, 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 precis alltså. I krig och kärlek är allting tillåtet. <laughs> så, så sägs det ju. <laughs> det är så gammalt. Ja, och det, med det sagt så har väl vi kommit runt i dagens mys. Med, och vi älskar er naturligtvis. Det är det vi säger. Vi vill bara klä in det i lite krigsbåtar och sådana här grejer. <laughs> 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 och och ett, Ja, Amouflera det. knop. Det går fan inte att ja. hacka alltså. Nej du, det? Äh. det är ingen kärlek man hejdar sådär. Hård kärlek kom till min dörr. Ja, ja, precis. Alltså. Mm. Var, det var det flickorna Karlsson Nej, hård kärlek kom till min dörr. Det är Mats Ronander. Jaha, ja, jag tänkte på det. Var mm. Det var en ekivokt. Det var något svenskt gottigt mm. ja, ja, det vet jag då. Kära vänner. Vi tackar för intresset den här måndagen, starten på den här veckan och det är ju ett fantastiskt tidvärv, måste vi väl säga. Och eh, vi kan väl säga att vi... Ja, vi tror att det här blir en väldigt händelserik vecka och att det händer... Ja, vi hörs faktiskt. senast på onsdag alltså. Senast på onsdag! <laughs> ja, faktiskt. Ja, ja. ja. okej, okay. med Leon ska vi er en trevlig måndagkväll. Absolut, ha det Hej, hej!